Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. God morgon och hjärtligt välkomna till Fotbollsmorgon avsnitt nummer 230 i ordningen. Det är ju fredag och det innebär att jag sitter här tillsammans med Fabian Ahlstrand, Robin Berglund på väg in och Jesper Hoffman är med. Ja, idag. Det är kul. Ja, verkligen. Kul att få sitta här med dig. Ja, precis. Jag är ju ett gäng olika program tillsammans, men det känns som att vi i Fotbollsmorgon så är det, så sitter någon av oss här och inte så mycket där kanske. Precis. Ja. Vi har våra bestämda dagar, men kul att få sitta i panelen och slänga lite käft med dig, Fabbe, och förhoppningsvis Robin då. Ja. Han har gjort en grej av att komma sent efter pausen. Ja. Det är hans nya grej här kanske, att bara komma sent överhuvudtaget. Kanske inte dyka upp alls. Nej. Det var väl någon larvig poddinspelning igår kväll. Som vanligt. Rikt som att du ska delta i någon form av larvig poddinspelning. Jag tjatade in dig. Och äntligen får du vara med här i Robins Mina vännerboken. Ja. Fabbe har ju velat vara med länge. Och nu ska han få vara det, har jag förstått så. Ända sedan första dagen som Robin kom in här så sa du, uff vad roligt, kan inte jag få snälla delta i Mina vännerboken? Lögn. Berätta lite om dina, din tränarkarriär inte. Jag hade inte mycket att berätta om. Nej, men sen. Jag gillar dock podden, den får vi slå ett slag för. Att det är roligt att höra folk, alltså, frågorna är roliga, att man hamnar någonstans där man kanske absolut inte hade hamnat annars. Jag lyssnade ju på det avsnitt som du var med till exempel. Det var kul att höra om din relation till typ Coca-Cola, att du inte dricker läsk överhuvudtaget, hade ingen aning om till exempel. Sådana små detaljer. Ja. Så lär man känna Jesper lite bättre. Mm. Ja, och mig kanske. Ja, om du inte är sådär som du är i Fotbollsmorgon ibland, att man ställer en fråga och du vägrar att svara. Det är med Fabbe att han är på rätt humör. Man märker det ganska tidigt när man kliver in här på redaktionen vilket humör han är på. Oftast väldigt sprallig och glad. Men ibland kan han vara lite att det har hänt någonting, att han har stört sig på någonting. Det kan vara en liten detalj på sociala medier eller att han har haft ett dåligt träningspass. Igår blev det inget träningspass till exempel med Stocksunda. Blev inställt då inför viktiga krismatchen i helgen eftersom det var manfall. Och då kan man ju tänka sig att Fabbe är förbannad och besviken. Men nej, det känns som att du är glad idag. Ja, jo, men det var ett beslut som vi var tvungna att ta för att spara på lite nyckelspel och sådär. Inte bara är så hårt inför Helens drabbning. Låter lite som, fortsatt lite som AIK då. Nej, det är många nyckelspelare är skadade. Vi försöker också hitta nya vägar för att jobba ur krisen. Liksom. Vad ska vi göra nu? Så var det studenten också. Just det. Nej, men det är faktiskt en rekommendation jag har nu när du ska med Robins podd, att svara med fler eller mer än tre ord på frågorna. Vi försöker. Tror det blir roligare att lyssna på dem. Absolut. Idag är det Ålands självstyrelsedag. Grattis Åland, grattis Viktor. Ja. Och vilken vecka han har haft. Ja. Det är ju faktiskt sanslöst. Vår otroliga bolltalang Viktor Enberg. Han måste ju vara bäst på Åland i golf. Ja. Kan väl inte finnas bättre golfare än Viktor. Och är också bäst på Åland tennis. Ja. Har representerat Åland. Ja. Och snart, han är även redaktionens stjärna på dart. Ja. Så att, och gjorde alltså hole-in-one då i veckan på Brohof, hål 11. Skickade ner den i koppen. Så att det, vi lyfter på vår hatt och idag firar han då Ålands nationaldag, var det? Ja, självstyrelsedag. Självstyrelsedag, så var det. Ja, men, så här, du kan ju göra en hole-in-one på ett hål som är 100 meter och så toppar du någon pitch eller vad du slår och den går i flaggan och på någon deppig bana och det känns som en, det är en hole-in-one. Men Victor gör alltså på Brohof på hål 11 som ändå är, det finns väl vatten där? Absolut, det finns lite, det är vatten innan green. Det är inte världens längsta, men det tycker inte jag spelar någon roll. Nej. På en hole-in-one, men utan vatten innan green. Och sen är det kul med det hålet också att det är många som passerar det hålet. För det ligger nära halfway house där man sätter sig ner och äter. Och då är det många som går runt det där hålet. Så att det var ju många som såg den här bollen trilla ner i koppen. Och jag har gjort två hole-in-ones. Okej. Jajamän, så jag har ju fått vara med och uppleva den känslan. Och det är ju någonstans men det är ju crescendot någonstans. När man, att spela golf och få göra hole-in-one, det är svårt att beskriva, men det är jäkla häftig känsla. Och man blir väldigt, väldigt glad. Och jag tror att Viktor vet vad jag pratar om. Han sitter här och njuter vid datorerna och han ska ju ut och fira ikväll tillsammans med oss då. För ikväll blir det ju segerbankett då när vi ska spela fotbollsturnering. Ja, exakt.
Då ska vi fira dels den och dels fira Victor Hio. Säg också grattis till Michael J. Fox, tillbaka till framtiden, skådespelaren, och till Maltas stolthet Kevin Borg. Mm. Som då utgår från fyller år här, även om det inte står det. Om de inte har gjort någonting enastående. Men hur, vad är det för relation till Kevin Borg? Ingenting. Det är som det är, eller? Ja, halvt. Vad har med Idol? Eller? Ja, exakt. Var den här Idolvinnaren. Mm. Just, då kommer jag ihåg. Mm. Precis. Och Michael J. Fox, tillbaka till framtiden. Mm. Hur bra tycker filmerna är? Bra. Mm. Du är dålig på skådespelare, har vi förstått som. Vad sa du? Du har berättat för mig att du är dålig på skådespelare. Dålig på skådespelare? Ja, du sa det. Ja, sådär. Du sa det så sent som igår. Men det är mer namnen. Mer lättare att sätta filmer. Det är ingen kritik, jag är också dålig på det. Det är liksom, alltså rollerna, namnen är lättare än en själv skådespelare. Okej, vad heter han då? Tillbaka till framtiden. Du har glömt bort. Ja. Alltså det som jag precis sa. Ja. Har du glömt bort det? Sådär. Men han, vad heter han i filmen? Jaha. Ja. Nej, det kommer jag inte ihåg. Okej, det var det du var bra på. Men det vet vi väl. Vad heter han? Han heter... Du kan det till och med. Jag är, ja, det måste vi veta. Jag är svag. Alltså, han skriker ju Doc hela tiden. För, alltså, han kallar ju han vetenskapsmannen som skjutsar in dem i framtiden för Doc. Marty Jr. kanske? Ja. Någon heter det, tror jag, i alla fall i filmen. Men ja, okej. Okay. Men det är bra. Du kanske får en sån fråga ju i Mina vännerboken. Typ favoritfilm. Mm. Känner du att du har såna... svar på lag. Ja, men det kommer väl några. Har du någon? Det är ju nyckel till frihet. Lite plats där. Jag gillar ju Flight. Flight, vilken är det? Den där med, det är väl den som Washington, när han flyger flygplanet och är brusad. Jaha, den, just det. Den där scenen han går ner på han i hotellrummet. Hudson River. Den heter väl inte Flight? Heter den inte det? Jag tror det heter någonting annat. Men jag vet vilken du... Det är ingen superrulle, va? Nej, jag gillar den. Jag gillar scenen när han tar... Flygplansfilmer har ju någonting, absolut. Ja. Men lite som fängelsefilmer också en kategori man gillar. Men ja, men den är väl, den är bra. Så Fabi gillar också Snakes on a Plane. Nej, och... den är... den är usel alltså. Där pratar vi pissfilmen. Katastrof. Sully heter den. Nej, det är inte den. Jo. Nej, men det där är ju för sig... Jo, det där är väl den när han landar på Hudson River. Jag tror faktiskt att han tänkte på en annan. Det där var faktiskt den jag syftade till, men det är bra att sin film inte kan titta. Nej, du kan inte titta, så får det bli bra. Det blir bra poddande. Det var ju som när vi pratade Beatles här förra veckan ju. Ja, det är ett ord fel på fem låttitlar. Tre. Ja. Vi hyllade Sidney och gaddar ihop er och bara hänga ut med olika sammanhang. Fan, det var ju som du sa. Nej. Ja, just det. Nej. Vi ska snälla mot Fabbe. Det ska vi vara. Det var bara att vi kom in på eller titlar och att du sa att det var svårt för det. Då sa jag, ja, jag känner igen det från förra veckan. Ja. Okej, vi ska ju prata lite Stocksund. För att i måndags då var det ju mycket fokus på Zlatan. Med tanke på att han lägger skorna på hyllan. Och då har vi inte pratat så mycket om Stocksund. Men du var ju på Stockholms IP, Jesper, och såg Stocksund. Berätta då, när fattade du beslutet att nu ska jag gå och kolla på Fabbe här? Fabbe trodde mig aldrig, men jag fick ju den. Jag började väl prata lite om det redan i torsdags när vi satt här under fredagen, var det väl. Vi bytte ju dag, du och jag, Axel. Och då blev det lite så här. För det, när man har min snart sexåriga son då. Jag har en dotter också, men det gäller ju att hitta på aktiviteter under helgerna. Och han är ju väldigt fotbollsintresserad. Och när du berättade då att det skulle spelas fotbollsmatch klockan 2. Och oftast har man ju ganska mycket Premier League vid den tiden. 13:30-matchen, och man måste se det där för att kunna vara uppdaterad. Och kanske någon annan allsvensk match eller så. Men då visste jag att det fanns en FA-cup-final som spelade 16:00. Och då fanns det lite tid där att hitta på något annat. Och då kände jag väl lite på det. Och sen dök ju Stockholm Marathon upp. Men det skulle inte hindra mig, för det var bara att ta tunneln ut. Det ligger ju väldigt... Stockhagens IP ligger ju nära stan. Ja. Eller hur? Det är väldigt nära för alla som vill ta sig ut och bor i innerstan. Då, så är det enkelt att ta sig dit. Och det var en solig eftermiddag. Och då begav vi oss ut till Stockhagens IP. Och ja, det motsvarade verkligen förväntningar. Överträffade förväntningar, skulle jag säga. Det var en riktigt trevlig eftermiddag. Mm. Där jag väl möttes då. Den första jag springer in i, det är ju superstjärnan Börjesson. Sportchef. Ja, just det. Som lämnar uppvärmningen, och han känner igen mig, och jag ska ge honom några peppande ord. Fast du spela också? Ja, jag trodde ju det. Ah, okay. Men då låter han ju meddela att han sitter bänk.
Du petar honom? Nej, på grund av skadeproblem. Okay. Han kan knappt gå, säger han. Jag bara, oj då, det här var ju inte bra. Nej, och vi har fått flera andra avbräck under förmiddagen också, eftersom det har varit lite studentfester och annat. Sjukdomar hade de ringt in sig. Det var anledningen till att de inte skulle vara med. Ja. Mm. Men jaha, tänkte jag, det här blir ju fruktansvärt jobbigt. Det här blir nästan underhållande då, för nu kommer de möta C-ledarna Rotebro här och kommer att få smaka. Men vi tar plats på läktaren där, och det var ju kul, min son då, han hade inte riktigt förstått det där. Liksom, när han ska på fotboll, då är, han har varit på Friends, ja, och Tele 2. Ja. Så han undrar, vad är läktaren liksom? Och det finns ju ingen riktig läktare där, utan man hänger ju mot ett räcke. Så att vi får stå här liksom. Och det var ju, han tyckte han var konstigt. Men vi står här. Och han når ju knappt över, så han vet inte om man ska stå och kolla över räcket eller under räcket. Och sen kommer ju då en rapp herre. Som jag aldrig har sett förut, men som känner igen mig. Och det är ju Fabbes pappa. Mycket trevlig herre som ställer sig bredvid oss. Och sen så ansluter Fabbes flickvän också, Emma. Okay. Också väldigt trevlig. Och så att vi är ju där liksom för att familjärt och vill visa vårt stöd till Fabbe. Många tror ju att jag sitter i den här studion och bara vill Fabbe och Stocksund illa. Men det vill jag ju inte i grunden. Jag är ju där för att stötta Fabbe. Jag kommer ju när han får lyfta Champions League-bucklan stå längst fram vid podiet och säga att det var jag som... Det är jag som ligger bakom allt. Ja. Nej, men vi tar plats och matchen drar igång. Och jag får ganska god känsla tidigt. Försöker att liksom lista ut... Jag frågar inte Fab innan hur ska ni spela, utan försöker att lära mig. Och det är inte alltid lätt i den där typen av fotboll att förstå sig på vilken typ av fotboll som lagen vill spela. Vilken formation är det? Men jag ser ganska tydligt att det är en 3-5-2 eller en 5-3-2. Och det är ju en formation som Fabbe under våren har kritiserat ganska kraftigt. Han tycker den är svårspelad, och det håller jag ju med om. Och den är väldigt svår på den nivån att lyckas med. För alla där kan väl någon form av 4-4-2. Kanske att man har börjat nosa lite på 4-3-3. Men en 3-5-2, det ska ju inte kunna gå. Alla spelar ju typ 4-4-2. Ja, det kan jag tänka mig. Det är ju det lättaste sättet att spela på. Men Fabbe har då kommit på en liten 3-5-2 här då, efter alla avbräck under förmiddagen. Och det rullas boll på ett bra sätt. Jag blir imponerad vilket lugn det finns i backlinjen. Men det rullas och rullas. Det händer ju inte så mycket. Nej. Och det är kul med de här Rotebro som leder serien. De sätter ju pressen rätt högt. Men de glömmer liksom att pressa. De är bara där. De springer, men de suger inte tag i det. De sätter inte klon i det. De spelar typ 4-2-4. Ja. Och så bara i pressen. Mm. Och så bara, men de klevade på oss. Jag tror våra spelare fick en så mycket självförtroende att de fick rulla i bollen lite. Precis. Även fast det var, jag ville ju att vi skulle passa igenom bollen framåt. Jag gillar inte det här rulla boll. Och det här, jag ville att vi skulle framåt. Ja, effekt. Men det kändes som att våra spelare fick självförtroende att rulla bara bollen. Det var lite kul också. Man har sett AIK under hela våren. Och det var väldigt, påminner väldigt mycket om den fotbollen. Det bara rullades. Men sen kom man liksom inte förbi den där pressen och tog sig framåt i banan. Men sen började ni jobba er in i matchen. Verkligen. Och jag tyckte väl att kanske att Börjesson saknades där. Att det var någon anfallare som kunde suga tag i bollen och skapa lite längre anfall. Men ni tog er in i matchen och jag kände att efter första halvleken att ni ledde på poäng. Ja, nej. Ni skapade inga monsterlägen, men ni är lite hörnor och fick tryck på motståndarna. Ja, vi gör en, fläckfri insats i nästan... Fläckfri, ja, men det fanns ganska många fläckar. Men absolut. Nej, men det är en riktigt, riktigt bra insats här. Det är ändå serien som kommer på besök. Mm. Många liksom, skador, sjukdomar. Får laborera om som säger 3-5-2, testa något helt nytt. Små enkla instruktioner, vad man ska tänka på. Och så går man ut och gör det så bra. Jag tycker vi har full kontroll över första 45. Och kanske lite passa en bollen första. Men sen tycker jag att det är vi som är det bättre laget. Men vi har ett litet klipp som vi ska titta på. Mm. Det är från andra halvlek. Ja. Där Stocksund växlar upp, tycker jag. Väldigt mycket mer aggressiva och skapar mer. Mm. I en annan halvlek. Det är du som har filmat här, eller? Ja, precis. Ja, vi tar och tittar. Mm.
Nej, men det var inte poserande på någonting på, liksom, på något sätt. Jag tycker Fabbe har en ganska... Du blandar ju att vara tyst och sansad till att mana på när du känner att tillfälle ges. Mm. Och här i andra halvlek så känner du också att ni liksom... Ni har vittring. Ja, ni växlar upp, ja, och börjar skapa lägen. Ja. Och ni gör fullt rättvist 1-0 också. Ja, verkligen. Och då kliver jag ju fram till Börjesson som har börjat värma. Så att nu är det... Han är på väg och ska hämta en boll. För det är någon som har dragit den till grannkommunen. Och han säger att den där bollen... Nej, och den där bollen kostar mycket. Så den behöver han springa och hämta. Och så här, ni håller på att vinna där. Då meddelar mig... Ja, fast det är lite oroligt. Då har ni fått några skador också. Och ni har ju tunn bänk då. Då låter han meddela att trean, som jag tycker är lagets bästa spelare. Vad heter han? Affe. Affe. Mm. Fantastiskt bra mittback. Passningsskicklig. Bra på att driva fram med boll, men också bra i duellspelet, står rätt hela tiden, snabb. Han har det mesta, tycker jag, på den här nivån, ska sägas. Men då får jag nås jag rapporter att han skulle egentligen ta vid paus, för han skulle sticka iväg på sin mormors 80-årsfest. Men han har fått tillåtelse av sin mor att stanna kvar 20 minuter till då, eftersom man är så bra med i matchen. Och då tänker man, när det är 20 minuter kvar, håll nu. Mm. Spela resten av matchen. Mm. Du ska domaren komma på att det är vattenpaus. Det är en cooling break. Just det. Och det var inte ens varmt. Det är 18 grader. Alltså, det är 18 grader. Det stod ju fan och frös vid sidan. Ja, då hade ju lett vidare. Då hade han ju lett vidare. Då hade han kämpat de 20 minuter. Det är cooling break. Och då kommer han... Vad är klockan? Nej, då är på min slips och studsar vidare. Det är fascinerande att det är så här 5-10 minuter kan göra sån stor skillnad för det här kalaset. Ja. När man helt kommer in otroligt. I kalaset. Det är inte så att den här... Med all respekt till mormor, hon har ju fyllt ett år förr. Alltså, och så här man finns inte... det en sån exakt starttid. Jag förstår om det är så här, jag måste hinna, jag ska till liksom, kolla match på Friends eller Tele 2. Den matchen börjar då. Liksom. Jag ska göra någonting som börjar vid en viss tid. Alltså, jag ska inte lägga någon skuld... på honom. Men det är klart att det är surt med tanke på att han är så viktig. Mm. Och att vi hade få spelare på bänken på den positionen som kunde ersätta. Så då blev det ju... Mm. Och några spelare som inte spelat med oss tidigare som kom in från ungdomslag och sådär. Mm. Så det var ett tufft tapp. Mm. Straff. Situationen efter att han kliver av då. Ja, det blir ju straff några minuter efter. Dråplig situation. Hans... Men det är ju oroligt i backlinjen efter att han kliver av. Det är det. De har några andra lägen också. De får ju tryck då. De känner ju att nu kan vi gå för det. Och så sitter de där och sen känner jag... Ja, det är också att säga att måten rädda ju. Ja. Och sen är det 11 statyer i Stocksund. Så ingen kliver fram på returen. Så det är ju bara... Rotebro kommer farande så smäller in returen bara. Det är så klassiskt också på den här nivån. Att man inte springer. Det är en utskällning från keepern då. Nej, inte vad med mina Pickford-reaktionen. Han var ju bara nöjd över att ha tagit straffen. Ja, lite så. Såg inte att det blev en mål. Agera på det tur då. Men sen är det ju, då är vi ju rätt tröttkörda. Ja. Men sen är det en enorm stolthet hur vi i slutet av matchen ändå är det laget som driver på och trycker på. Börjesson kommer in halvt och lyckt och skapar ändå trycket. Alltså, vilken stjärna, han ska inte spela i det laget. Nej, man kan inte röra på sig. Nej, men ändå bra. Jag kommer ju skada, för jag är tvungen att slänga in dem. Det är det enda jag har liksom kvar att slänga in. Och det är en skadad spel. Men där är ju vi som trycker på och har några lägen för att avgöra. Så en jättebra genomförd fotbollsmatch. Jag får omvärdera lite min åsikt om 3-5-2. Ja, bra formation. Jag var ju med dig här på kontoret i fredags. Vi spelade in Dob Challenge, lite andra inspelningar. Och du var ju lite småstressad under dagen. För man såg ju att du kollade telefonen då. För du fick ju lite samtal och kanske lite folk som lämnade återbud. Och när vi då satt och käkade lunch. Så minns jag att du sa så här, ja men vi har lite manfall så att jag kommer göra lilla formationsändringen. Det blir 3-5-2. Ja, jag tog ju med en annan. Som att jag skulle vara så här, wow. Ja. En annan som stod bredvid mig på läktaren, det var ju Martin Mutumba. Tidigare Stocksundstränare, även spelat fotboll i AIK. Vi snackade mycket i halvtid och han fattade ingenting av din formation här. Det var inte så han har spelat med Stocksund tidigare. Men han stack i paus, för han kände att det här har ju Fabbe koll på. Så det kan bli så att du går motsatt väg mot din vän Brännan då, som lämnar 3-5-2 nu kanske då. Får vi se vad som händer. Ja, du tar vid och kliver in i den. Men den är intressant. Det gäller ju verkligen att få effekt på de här wingback-positionerna. Och att du vill ju försvara framåt hela tiden. Du vill inte köra bakåt. Även fast du har bra täckning så vill du ju
trycka fram. Och det var det vi fick till, tycker jag. Att vi jobbade framåt hela tiden. Och det var spännande. Det... Kanske att du kan... Alltså, de gjorde det bra, wingbacksen. Framförallt i defensiv riktning. Men man skulle vilja testa det där med lite mer offensiva spelare också. Kanske mot lite sämre lag då. Ja, nu har vi... får upp de högre banorna. Att de kan utmana också. För då kommer du ju skapa tryck med den där formationen. Sen hade du själv spelat den där matchen så hade ni vunnit. Ni är ju... Nej, men bra centralt. Men har du någon som kan... sätta upp den på anfallarna och hjälpa till lite i uppbyggnadsfasen, alltså uppspelsfasen, inte bara rulla i backlinjen utan sätta in den på en central mittfältare som kan vrida upp och sen kliva. Vi gjorde det bättre i andra halvlek. Ja, det gjorde ni. Vi har haft lite problem till att komma ut sådär med den mentaliteten att vi ska gå ut och, det är ju det värsta jag visste när jag lirade, när man säger vi börjar enkelt första 15, har man ju hört. En klassiker. Varenda ord här. För att komma in i rätt. Men det är det värsta, det är det värsta man vet. Så, nej, vi ska få gå ut och köra över de första 15. Alltså det är det vi ska göra. Vi ska spela ännu svårare första 15. Det är ju, jag har aldrig sett en mer simpel fotboll. Alltså det var ju en backlinje runt bara. Ja. Men, jo, men alltså, jag tycker det var korrekt. Jo, men alltså medvetet här, inte enkelt utan mer bara så här. Men det finns ju bara, någonting det... i det att man vill komma in rätt i matchen. Om du börjar med, du får bollen och börjar med att försöka göra din motståndare och tappa bollen, då får du ju kanske inte rätt, kommer inte in rätt i matchen. Nej, kanske inte. Ta emot, spela vidare, ja, enkelt. Kanske, men samtidigt så här, du vill ju, tänk om du dribblar av två spelare direkt. Har du ett övertag? Ja, jo. Det är det här, men ja, det blev det ganska enkelt första fem, eller första tio, det var mycket rull. Men sen tycker jag att vi hittade och deras tränare hade ju tittat på våra matcher innan. Han hade varit på, han är väldigt trevlig. Lite som, lägger ner mycket tid på det här och så här. Jag har åkt och tittat på våra matcher. Så jag tyckte mig höra också att han berömde dig och sa att ni, Stockholm var det bättre laget. Ja, vi pratade efter. Men jag tror kanske att han blev lite överraskad när man kom ut med en helt ny formation. När han, liksom, när han har sett ändå 3-4 matcher oss tidigare. Men det låter som att det var en coachpoäng lite. Nej, absolut. Jo, det var det. Absolut. Det tycker jag definitivt. Nej, det ska jag inte säga. Det var spelarna som gjorde jag ger bara verktygen. Det val du fattade. Och sorry, du ger dem bara verktygen. Men tidigare har de knappt kunnat hantera en hammare. Men nu var det ju faktiskt imponerande hur de anpassade sig. Ja, exakt. Men vi får se då. Match till helgen. Nu måste ni börja vinna. Ja, 4 kryss nu. En seger hem. Tors. Vi har inte förlorat sen premiären. Det är väldigt positivt. Styrka. Det är en styrka. Ja. Och det kanske är en av de bättre personerna trots allt. Ja. Men vi är starka. Det vet vi om. 2 matcher kvar nu innan sommaruppehållet. 2 månader till uppehåll. Skönt. Det är så långt uppehåll. Det är löjligt. Men det blir försångsträning någonstans. Ja, men kul. Roligt. Vi får se om vi... Ja, men vi får stiga ut fler från Dobb och även de som lyssnar och tittar. Mm. Det är en härlig atmosfär där ute och det finns ett café där man kan få sig både kaffe och tilltugg. Så att, trevligt, helt enkelt. Jag är ju sugen på att börja i Stocksund bara för att få höra gå ut i inmarschlåten. Ja. Jag hoppas att ni spelar den. Nej, det missade jag inte. Nej, nej. Jag hade missat. Nej, vi kom ju lite tidigare. Jag hade tänkt att sladda in kanske några minuter in i matchen, men kom jag på det att nej, de ska ju spela den här inmarschlåten. Det kan vara bra content att filma, men det kommer ju ingen inmarschlåt. Nej, vad dåligt. Men jag tycker definitivt att Axel är ju någonting du behöver försöka jobba på att få in i laget. Just behöver lite fysik där uppe. Ja, nej, men också kan slänga in sista 10. Dundergiven. Även jag hade kunnat gå in. Förhoppningsvis spelar vi inte många matcher där vi ligger under mer, men det är också illa med 3-5-2 är ju att man kan ligga kvar med anfallen, att de kan vila, att de inte behöver bidra försvarsspel när bollen är på vår plan här, för du har ju ändå 8 spelare som kan försvara. Hur många visade du? 4, 3, 5 och så kan du vila med dem och sen om du vinner bollen, bam, snabbt framåt. Ja. Ja, vi ska släppa oss också, men roligt att höra om och viktig match nu i helgen. Ja, Väsby borta. Ja, vilken tid? 18:00 söndag. Så jag missar Djurgården. Vilundavallen, det är en klassiker. Ja, gräs, och då kanske det blir lilla gästspelet på planen. Oh, du ska hoppa in lilla. Ja, kan nog bli. Då vinner ni. Kan behövas. Ja, lite headlines innan vi ska gå in i dagens första samtal. Det är då Messi till MLS och David Beckhams Inter Miami. Och då ska jag läsa lite här, några citat. Där Messi ska ha sagt så här: I'm not sure if Barca did everything possible to make it happen. Honestly, I just know what Xavi told me. I'm sure that there's people in the club that does not want me to return to Barca considering the negative for the club. Money has never been an issue for me
we didn't even discuss the contract with Barcelona. They sent me a proposal, but was never an official written and signed proposal. Så det är fortfarande lite sådär oklart, för att Barca själva har ju gått ut och publicerat ett statement där man har skrivit då att Laporta understood and respected Messi's decision to want to compete in a league with fewer demands, further away from the spotlight and the pressure he has been subject to in recent years. Lite syrligt. Ja, och man har ju sett bilder på att Laporta ska ha träffat Messis pappa, Jorge Messi, så det är ju uppenbarligen, de har ju haft en dialog, men jag förstår inte hur Barcelona gång efter gång hittar in i att det blir någon form av missförstånd och respektlöshet mot Messi som det framstår. De lyckas, alltså, det känns ju inte som så svårt att bara säga så här, vi har inte de möjligheterna. Jag har svårt att förstå hur det här missförståndet uppstår. När det är... Om det är ett missförstånd då, utåt sett, vill man kanske måla upp det. Alltså, det är ju, jag tror att från Messis sida också är det viktigt att det kommer ut bilder där pappan då ändå har varit i kontakt och de påtalar att pengarna inte är det viktiga. Det har väl ändå svårt att tro. Det är klart att det är, för Messi, han förstår ju att ska han signa för Barca så blir det inga Saudi-pengar och kanske inte heller MLS-pengar. Men han ska ju ha ett lönekuvert. Mm. Det tror jag ändå han vill ha. Och i Barca-situationen har ju du egentligen bättre koll på Axel. Men som man förstått det så är det ju fortfarande stökigt ekonomiskt. Mm. Och att det behöver försvinna spelare innan man gör det möjligt. Och då står väl Barca inför en situation där man då har en spelare som kanske spelar bara 1-2 år till. Mm. Och han är ju, trots att han fortfarande håller väldigt hög nivå, så vet man ju inte vad utvecklingen blir för honom. Mm. Håller han den nivån som gör att Barca går framåt? Mm. Liksom? Det är ju lite frågetecken kring det såklart. Ja, men båda parterna vill väl framstå att det är de som har tagit the highway på något exakt sätt. Exakt. Och det är ju det som är problemet. Men det som jag tycker är lite sorgligt i det är ju att det är Messi och Barcelona har ju varit en enhet så många år. Precis. Och att de inte kan fortsätta vara det. Nej. Trots att man har gått skilda vägar av olika anledningar. Man hade bara kunnat säga att det här är nog bäst för alla parter. Ungefär och det stämmer nog i att Messi, han fick det där VM-guldet nu och att det blir bra för honom att få fart på den amerikanska fotbollen istället. Ja, liksom. Ja. Alltså blir alltså då klubbkamrat med Nicola Stefanelli, en gamla AIK-spelaren Robert Taylor. Och Christopher McVay också, gamla Elfsborgsbacken. Jag förstår deras situation. Det är så bisarrt. Stefanelli såklart med sitt argentinska påbrå, men också så här Robert Taylor som spelar i finska ligan, spelar lite i AIK, lyckas aldrig där. Får en möjlighet att spela MLS. Fantastiskt, jag drar dit, tänker väl inte så mycket på vad som kan hända sen, men landar då i att få spela med den största av dem alla. Mm. Nej, men jag tänker främst på Stefanelli då, som alltså är landsman. Alltså han, för honom är det ju, men jag kan tänka mig hans familj och vänner, det är ju väl att så här, han är ju en duktig fotbollsspelare såklart, men har ju inte varit närheten av något landslag någonsin såklart. Vem? Stefanelli. Mm. Ja, just det. Tidigare AIK. Och då att han får ändå chansen att gå till MLS från AIK, komma närmare sin familj, och även om han har ju fått spela lite grann och gjort några mål här, framförallt i cupen. Men framförallt att få bo i Miami, det är ju inte så dumt. Mm. Men så dyker Gud upp från ingenstans. För det är ju verkligen Gud som dyker upp. Från ingenstans, det här visste ju i december att han skulle gå dit. Lyssnar lite på min inside information, men det var ju såklart inte. En chansning där från Fabbes sida. Det var ju klart i december. Ja, okej. Okay. Ja, hur som helst. Men häftigt då att Messi dyker upp. Och få spela då med Stefanelli. Alltså får vi se hur mycket spel Stefanelli får då. De konkurrerar lite om samma platser här. Men det är bara att få träna med honom och få vara i samma miljö. Det är ju enormt stort. Ja. Nej, det minns jag att du sa i december. Fabbe hade ju någon form av källa då. Ja, men det kom också. Att Messi skulle vara klar för Inter Miami, att han har gjort sitt val. Mm. Och precis. Då sa vi väl att vad är det här för källa? Och då var det så här, ja men det här är extremt pålitlig källa. Mm. Så vilket då har någon form av ingång i Messis verksamhet och det landar ju att det stämmer. Vilket är bisarrt. Känns det som att det har hänt grejer på vägen och att han har kunnat, det där beslutet tror inte jag fattades 100% där. Nej. Och då. Saudi var nog inte jättelångt bort kan man tänka sig också, med tanke på att han är ambassadör för Visit Saudi och Saudiarabien. Men precis. Men det är, vad jag har förstått det då, så kan det också ha berott väldigt mycket på att Messis fru då, hon vill inte bo i Saudiarabien. Nej. Och med deras tre barn. Och det hedrar ju henne. Och det är klart att Miami lockar mer. Ja, han har väl sagt att han inte trivdes i Paris heller. Och att han inte, jag vet inte, han pratar om att han inte hade tid att träffa sin familj på samma sätt som han hade hoppats. Jag förstår inte riktigt hur de inte, jag vet inte, eller
att de inte, de trivs inte som familj liksom, i Paris, så då hoppas de väl trivas bättre i Miami. Det kanske de gör. Vi får se. Ja, vi ska nu gå vidare och vi ska prata med Tobias Karlsson. Det är ju då så här att några som tycks illa att röra på höfterna, det är Henrik Larsson och David Moyes. Det har nämligen cirkulerat två klipp på dessa herrar när de dansar loss. Så vi börjar med att titta på en video som vi rullar här då. Ska vi ta den en gång till kanske? Vi så... så vi hinner se ordentligt. Man vill ju se när de... Så ser det ut. Mm. Och vad stiliga Jordan och Henke var där när de gick vid poolen. Men det var ju två olika typer av danser. Vi ska ju prata med experten här. Ja. Men vi hade ju David Moyes med lite ful dans. Vilket ju någonstans alltid är charmigt. I synnerhet då när man firar någonting som Moyes verkligen gör här. Hans första titel som tränare. Men Larsson, Farosson Larsson, det var ju lite mer riktig dans. Alltså, där såg man ju moves. Jag tyckte det där såg lovande ut. Ja, nej, men David Moyes fuldans men ändå inlevelsefullt på något sätt. Han kändes som att han trivdes i det där. Men vi måste ju höra med experten. Och då säger vi god morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Tobias Karlsson. Ja, men så sjukt trevligt att vara med i Fotbollsmorgon. Jag har liksom lyssnat på er några minuter och det är som nostalgitripp för mig. Bara, det är som här grabbarna här med hals och pratar Arsenal och Tottenham och Messi. Och det är så här bara... Aah! Det är sjukt. Ja, men Tobbe, vi kastar oss in i dansens värld då här. Om vi börjar med pappa och son Larsson. Vad säger de om deras dansmoves? Ja, men jag vet att jag har ju kämpat i åravis för att få med Henke Larsson i Let's Dance. Alltså han har ju sagt nej och nej, nej och nej och nej. men han märker ju direkt att han har det i sig. Det var inte vad det är med er fotbollskillar. Ni har det verkligen i kroppen. Alltså, det ligger liksom latent och bara väntar på att få spricka ut. Alltså Anton Hussein, Jesper Blomqvist, alla har ju som bara gått från klarhet till klarhet. Och det tror jag Henke också skulle göra. Jag tänkte prata om sonen. Alltså sonen är ju, han har ju verkligen i blodet. Det känner man bara, han kommer gå med det. Bara så här kommer vinna med Let's Dance 2024. Och jag tror faktiskt, det är Jordan då. Han är ju fortfarande aktiv och har ju rätt många år kvar i karriären. Men jag känner som att han vågar bjuda på sig själv lite mer än vad Henke har gjort. Han är ju lite mer tillbakadragen, Henke Larsson. Och jag tror att det är som sagt svårt för er att få in honom i Let's Dance. Även om det hade kanske varit ett av de största namnen någonsin att få in där. Men jag tror ni ska börja jobba på Jordan när karriären är över. För dels så ser det ju väldigt bra ut. Men dels så tror jag att han har lättare att tacka ja. Man ska aldrig säga aldrig, vet du, bara. Patrik Sjöberg har sagt att han ska aldrig någonsin göra Let's Dance. Ska aldrig någonsin göra Let's Dance. Men hur mycket pengar får jag? Ja, då gör jag det. Och så hade han ju så sjukt kul liksom. Så det är alltså det man ska aldrig säga. Henke också, han vill gärna, men han har liksom inte vågat än. Så att jag tror att vi tar honom först, så kan vi ta Jordan. Ja, coolt det vore. Men går det på den här korta snutten du såg här, Tobias, då går det att analysera någonting? Finns det någonting hos Larssons?
Ja, alltså själv, jag tror att alltså Henke Larsson är lite som Charlotte Kalla. Jag menar, inte gravid såklart, det var ju inte den egentligen. Men ändå, han har ju liksom det inne, det ligger liksom och pyr där inne. Och så har han ju som alla andra idrottare en sån här en mentalitet. Och han vet vad han ska till med i träningslokalen för att göra det riktigt, riktigt bra. Och med de där höfterna så... Han kommer att skärma svenska folket framförallt och kommer få sjukt mycket röster. Du har ju dansat med Kalla i år, va? Så är det väl? Ja. Det måste ändå vara, ni får ju en ny dansare, en kändis varje år. Det måste väl ändå vara drömlotten att få en gammal idrottsstjärna, just med det du säger då, att de har karaktären men också fysiken att orka. Ja, men det är något speciellt. Alltså jag älskar, jag har ju dansat med Tina Turner, rallykartläsaren, liksom. Jag dansar med Magdalena Forsberg och med Charlotte Kalla, och de har ju ett psyke som inte är av denna värld. Att komma in i samma rum som Charlotte Kalla är ju som att man förstår, this is, I'm in the presence of greatness. Alltså det här är ju någonting, ett verktyg, en maskin som bara är gjord för att träna och göra det så bra som möjligt. Så att det var en ynnest verkligen. Och väldigt tydligt kan jag tänka mig att de vill vinna också. Jag tror att många är med där bara för att det är, men dels få betalt och att det är en kul grej och kanske lära sig dansa. Men det måste väl också finnas en vilja att vinna. Ja, men alltså de har ju hela deras vuxna liv har gått ut på att ta medalj. Alltså så att det är ingenting annat. Ingenting längre så lämnas åt slumpen. Och ha på ett sånt stycke att jobba med är helt makalöst. Det är som att få en kolbit som man vet är en diamant i vilket sammanhang som helst. Tänker jag, både som Jordan nu också är och som Henke var när han var yngre. Och så här. Det här är ju någonting som vi vet kommer bli bra om de får rätta möjligheterna. Men det lottas vem ni får alltså innan? Ja, mer eller mindre. Alltså, det handlar lite om längd och så här också. Jo, jo. Man ska lite så också. Så att jag inte bara haft tur. Jag har rätt längd. Om vi kollar på den där andra videon då med David Moyes. Vad säger du om hans dansfärdigheter? Ja, här har vi har ju det är ju mer armar här. Alltså här är han har kanske lite svårare att koordinera, vet du, underkropp och överkropp, men glädjen kan man ju inte ta fel på. Alltså det är ju, man ser ju att här kommer det från hjärtat verkligen, och då är dans som allra allra bäst. Vad hette han, tränaren i England som dansar vid målet? Ja, just det, Pardew. Vad sa du? Alan Pardew. Pardew. Ja, den är en skön dans. Det var ju robotdans, så att det var ju klass på den. Men tror du med Moyes här då, vem är den sämsta när jag har med dans? Är det Lasse Brandeby eller när han satt sig på stolen där och vägrade? Ja, han var ju lite småsjuk då. Alltså, just det, så var det. Han satt på en stol och hade alltså tjejen i koppel. Det var väl lite bottennappen. Den där 20-åriga historien. Men vi har ju faktiskt haft en del människor genom åren som inte har varit så sjukt duktiga på att dansa, men de har ju blivit bättre. Vi har haft mycket bra människor, och framförallt fotbollskillarna har ju varit helt fenomenala faktiskt. Vilka är det ni har haft? Glenn Hysén? Anton Svensson och Jesper. Glenn var väl inte helt ungefär som här, men man ser ju att Jordan är bättre än sin pappa på att dansa. Det ser man direkt här, och då är det samma sak i Hysén-familjen, att Anton var något bättre än pappa. Ja, för att Jesper Blomqvist vann ju också. Ja, ja. Gjorde inte Anders Svensson också det? Tre. Och du har vunnit, Tobbe, också 2008 med Tina Nordström. Ja, precis. Hon är ju inte idrottstjej, så hon är ju kock. Så att, man kan tydligen vinna löstans fast man inte är idrottare. Det är fantastiskt. Mm. Men när du ser det här, det låter som att du tänker att Henke har större chans att vinna än David Moyes i dagsläget. Man ska aldrig säga aldrig, vet du. Det här är ju inte bara en danstävling. Det handlar också om popularitet. Så jag vet inte hur många West Hammare som finns där ute i Sverige. Nej, du måste ha lite karisma. Ja, han har ju även varit i Manchester United, som är ju en större klubb. Ja. Men där gick det ju inte lika bra, ska jag säga. Så jag vet inte riktigt hur omtyckt han är i United, hos United-supportrarna. Men det är klart att om han skulle ställa sin duell mot Henke Larsson, Då blir det ju tufft i Sverige i alla fall. Men borta i England då, så kanske om de ställer upp i den engelska upplagan, då har nog... Ah, det är ju tveksamt. Larsson var ju bra för United också, så att där blir det tuffare.
Men Frank Lampard, heter han då? Inte det, Manchester United, eller vad han var i Chelsea. Chelsea framförallt var han. Och där, han har ju en fantastisk spelarkarriär, men sämre tränarkarriär. Så frågan är hur populär han hade varit nu och hur många röster han har fått. Det kanske är dags kanske att få in honom i Last Dance i Sverige. Han är en av mina gamla kompisar. Ja, Frank Lampard. Mm. Hur kommer det sig? Nej, jag känner hans tjej ganska väl. Okej, okay, coolt. Uh-huh, okay. Hur är han privat? Supertrevlig. Ja, verkar så. Men vad har du annars för relation till fotboll, Tobbe? Ja, men alltså, som sagt, alltså, jag är ju inte mina polare hemma i Hallsberg. Alltså, Jocko Sluppas och Tjommen och Mango, vi har pratat fotboll i sen de var liksom, 3 år gamla. Jag har ju aldrig fattat det, för jag var så sjukt dålig på fotboll. Jag kunde ju springa ganska fort, men fick jag bollen så kunde jag inte göra någonting med den. Men jag har ju hört alltså, det här. Jag har ju hört liksom, när vi har varit på resor så här, och Arsenal har förlorat, så har de ju suttit och tjurat i 3 dagar. Liksom, så att jag har varit påverkad av fotbollen i hela mitt liv. Ja, det förstår jag. Men fotbollen når den på olika sätt ändå. Verkligen, alltså, den går inte att undgå. Man kan inte värja sig liksom. Det är som en bra rumba eller en dålig passo. Man kan inte värja sig. Annars är väl det vanliga, de som inte riktigt bryr sig om fotboll är väl att jag bryr mina Sverigespelare. Eller när landslaget är igång. Gillar du att kolla landslaget annars, Tobias? Ja, självklart. Alltså, gör jag det. Men just Premier League kanske, eller italienska ligan, det kanske jag inte bryr så mycket om. Men det är kul med Sverigespelare. Mm. Har du några övriga reflektioner när du ser på de här filmerna, Tobbe? Alltså, framförallt tycker jag att det är så häftigt att se att de är ändå, de vet ju såklart också det med vilka förebilder de är liksom, att de får vara, de visar killarna där i omklädningsrummet, man får bara göra vad man vill, man kan vara vem man vill. Alltså, jag älskar att Mois bara dansar och loss och bara visar sin glädje och visar att det är okej att dansa. Alltså, det är ju kanske därför som Jordan är bättre än sin pappa på att dansa, för att det kanske är mer legitimt att dansa idag än det var när Henke växte upp. Och vi behöver fler förebilder där inne i omklädningsrummen också, som visar både killarna och tjejerna att det här är, här får man göra, här är en trygg zon, här får man göra precis vad man vill. Och inte som det är idag på många ställen, att det faktiskt är jävligt otryggt. Så att jag hoppas på att vi fortsätter på den vägen och att fler människor i deras kaliber fortsätter att vara bra förebilder. Ja, och det som är kul med David Moyes är, det ser man ju på spelarna, att de blir också förvånade här att han bjuder upp till dans. Det är ju deras tränare, och han är ju i alla fall utåt sett, så jag vet inte hur han är i omklädningsrummet till vardags, men han är ju ganska, han upplevs som ganska butter och stoneface och hårda nyper. Här när han äntligen har fått vinna någonting då, så bjuder han verkligen på sig själv, och man märker ju att spelarna uppskattar det, och Moyes själv då med en bärs i handen, han tycker det är helt fantastiskt, och att de låter det läcka ut också till alla supportrar. Det finns bara att vinna på det, känns som. Har ni grabbar sett vid den här serien Ted Lasso, alltså, som handlar om Premier League och Richmond? Ja, jag har precis dragit igång med den faktiskt. Jag har sett hela serien. Och jag älskar den. Vad tycker ni då som där? Ni gör det? Jag tycker ni är helt fantastisk. För det handlar väl precis om det här, om att vara en bra förebild och vara en bra coach och tränare och verkligen få en teamanda som är viktigare kanske än just den som gör mest mål. Jag tycker 100%. Jag tycker det är otroligt fin serie. Ja. Det är någonting för Fabbe här som sitter emellan oss. Han har ju precis börjat sin tränarkarriär. Han har just blivit tränare då för en klubb här ute i Stocksund då. Så den måste du kolla på. För det finns mycket att ta till sig. Alltså, den är ju extremt feel good, och det är, så här, man ska ju må bra av den, men det finns ju mycket sanningar som man ändå tar med sig på något sätt, tycker jag. Och man blir väldigt varm av att se den. Så att, nej, jag rekommenderar faktiskt den. Ge ett exempel. Men det finns hur många exempel som helst. Du får titta på serien. Men han, tränaren, han kommer ju från USA till att börja med, så han kan ju ingenting om fotboll. Så han kommer in där, men han är ändå en bra tränare för att han är en bra ledare. Jag förstår. Och hittar sätt att få spelarna och hitta varandra. Och sådär. Ja, men så är det. Kul att ha dig med, Tobbe. Stort tack. Ja, men samma. Tack för mig. Det ringer en annan gång. Jag har massor att säga om fotboll. Ja, bra. Då kommer vi när nästa säsong drar igång då. Let's Dance. Kanske då med Henke Larsson vid startlinjen. Eller Moyes, vi får se. Ja, exakt. Vi får se. Eller Zlatan. Är inte det drömmen? Dröm stort. Han har ju ingenting att göra nu. Vi måste vinna. Vilken grej. Ja, ha det fint, Tobbe. Detsamma. Tack så mycket. Trevlig helg. Skulle ni ställa upp i Let's Dance? Jag vet faktiskt inte. Skulle du? Nej. Jag tänker att det är extremt roligt att dansa. Ja, alltså, jag tror absolut att det är sjukt kul. Alltså, om man faktiskt blir bra på att dansa. Alltså, jag är liksom så här, min
Ja, men jag har varit sugen på liksom att ta några kurser bara för att jag tror att det är roligt liksom. Mm. Så jag hade nog gärna gjort det. Bara för men, ja, men alltså, absolut, men du ska göra det inför hela svenska folket också. Jo, det är klart. Det är det en detalj som är problematiken. Och för den här juryn slaktar dig, för du är ju dålig i början såklart. Det kommer vara vad jag tror att du... Eller alla är ju dåliga i början, även de som... Jag vet inte om de gör det till en grej, men jag kollar inte Let's Dance jätteofta. Men vet ju att de har ju en utvecklingskurva såklart, och att det är många ettor. Från Tony och gubbarna och gubbarna. Han är kvar. Det är han. Det måste han ju vara. Och Ann Wilson. Wilson och Dermot Clevenger. Just det. Alltså bra namn när det kommer upp. Ja. Jo, men det är sant. Jag hade blivit slaktad och koordinationen är kanske inte styrkan. Och när Tobbe är inne på att man paras också kanske med någon som är samma längd. Ja, det är svårt för dig. På vem som jag ska dansa med. Har du någon på dryga 1,90 måste det ändå vara, va? Ja, om det ska vara någorlunda. Men det är klart, de har ju högklackat tjejerna. Det kanske går att lösa. Det kanske går att lösa. All right, vidare. Programmet. Det är ju så att vi kastar oss från dansens värld till rockens värld här då. Sweden Rock är sedan i onsdags i full gång i Sölvesborg. Och hårdrocksbandet Iron Maiden ska spela ikväll fredag och har då som tradition att alltid spela en fotbollsmatch kvällen innan sin spelning. Och platsen är hemlig och endast för inbjudna lag. Men så svårt var det kanske inte att gissa på att matchen skulle spelas på Strandvallen då när man är i Sölvesborgs trakterna. Och då har vi med oss en av de inbjudna i motståndarlaget som även har varit på Sweden Rock sen i onsdags och som rockade på in i småtimmarna i morse. Så vi säger varmt välkommen till Janis Johansson. Tjena, tjena. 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 Hur mår du idag? Alltså, kroppen känns. Halsen är lite rosslig. Men annars är det ok, tycker jag. Ja. Men du får berätta om den här matchen när ni spelade mot Iron Maiden. Ja, det jag har egentligen med en kompis som blev ansvarig för det här laget och uttagningarna. Så han drog ihop ett gäng med blandade människor ifrån där, ja. Snygg bild. Mm. Och det var ju lite hysch-hysch här, vi har varit ännu ett par veckor och lite sådär. Men som sagt, det var väldigt, väldigt välskött. Det var inmarsch och det var domare och fjärdedomare. Ja, och de är rätt seriösa, så de vill ju verkligen vinna de här matcherna. Faktiskt. Nu hade vi några lite yngre människor med i vårt lag som gjorde att i halvlek stod det 3-0 till oss. Och då helt plötsligt dyker det upp 3 A-lagsspelare från Mjällby och hoppar in i deras i andra halvlek. Då blev det jobbigt. Vilka var det? Vad heter han? Daniel Löfqvist heter han. Ja, just det. Löken. Absolut. Löken. Vi spelade i Parma. Löken kallade jag, precis. Han är ju en riktig klassspelare. Ja. Och sen var det en av deras målvakter som spelade ute. Noel Törnqvist, ja. Han med på plan. Ja. Och ja. Jesper Gustafsson. Mm. Just det. Stämmer. Helt rätt. Mm. Ja, och Jesper gjorde 2 mål också, vad jag förstår. Berätta om andra halvlek då, när de hoppade in. Ja, då tog de över. Nej, men det var ju lite häftigt också. De tog det väldigt soft faktiskt. Ja. Det var nog kanske tanken att, och det blev en bra, det blev ju ett bra slutresultat, 3-3. Perfekt. Så ja. Vi fick varsin halvlek då, så att säga. Din egna insats då? Mindre bra. Nej, jag tror jag drog min vad på uppvärmningen faktiskt. Så jag hade lite problem, och särskilt i andra halvlek då sa de tack och hej vaderna. Okej. Okay. Ja. Idag på morgonen var det inte kul att gå upp faktiskt. Men det är ju borta om några dagar, så det är ingen fara. Det är ju en häftig story att kunna säga att man har mött hälften Iron Maiden, hälften Mjällbys A-lag utan vader. Ja, precis. Vad är störst? Nej, men det var jätteroligt. Det var roligast. Det var jävligt roligt faktiskt. Men hur... Det var så bra upplagt. Ja. Vad har du för relation till Iron Maiden då? Hur stort var det för dig att få ställas mot dem på fotbollsplan? Ja, det är ju...
Om man ska ta det liksom så är det ju liksom bandet man började lyssna på när man var, ja, det är ju band på 80-talet där ju, vad var man då, 12 år, 13. Så de har ju alltid funnits med. Kanske mer de tidiga skivorna då än de senare då. Mm. Så det ska ju bli häftigt att se ikväll. Jag har sett dem någon gång innan i Ullevi och någon gång i Stockholm också innan, så att nej, det blir häftigt. Hur står de sig på planen? Ja, jag måste säga Steve Harris, han gjorde inte ett byte. Han spelade 2 gånger 45 minuter. Oj. Han gick inte ut. Det går inte jättefort så, men han har ju väldigt, vad kan man säga, spelförståelse. Är det bara i faktiskt Sverige de har den här typen av match, eller är det alltid när de reser runt på turné eller så de spelar fotboll? Det är alltid, tror jag. Ja. De kom förra veckan när de var i Prag och då hade de mött något Praglag där, så vi försökte kolla lite var nivån låg innan. Så nej, men de gör det rätt ofta. Jag tyckte jag hörde någon siffra, typ 20 matcher om året ungefär. Okej. Som han spelar då. Och han är med alla. Jag gillar att de kör West Ham-upplägg också på West Ham-färger på tröjorna, och det är ju rätt i tiden då med tanke på att de vann här i veckan. Ja, precis. Mm. Oj, där fick du den här. Ja. Mm. Ja. Vi har ett klipp från matchen, så jag tycker vi tar och tittar på det. Hur det såg ut. En kul kommentar. Ja. Domaren fick sin känga där också. Ja, precis. Ja, han var glad efter matchen också. Han tog autografer och sprang runt och tackade för att han fick vara med. Mm. Ja. Men hur var de på plan då? Var de duktiga fotbollsspelare i Iron Maiden-gänget? De hade några stycken som var rätt duktiga faktiskt. Det hade de. Deras målvakt var rätt duktig. Så att vissa, man såg ju ändå de hade ett passningsspel och försökte ju spela så. Sen hade vi några som, det är inte jättelänge sedan de slutade spela, så att vi hade lite plus där, kände jag. Mm. Ja, nej men kul tillställning och roligt att sån här typer av lite lättsamma aktiviteter genomförs inför Sweden Rock, tänker jag. Absolut, absolut. Och hoppas att det blir en bra spelning ikväll då. Så får jag tacka för att du var med, Janis Johansson. Ja. Tackar. Ha det bra. Tack. Bra. Hej. Tack, hej. Nu ser du också att de här bilderna på spelarna, mattan såg också jäkla fina på Strandvallen. Mm. Just den bilden på Janis och Iron Maiden-spelaren. Vem var det? Det var han som hette, jag har inte jättebra koll på Iron Maiden. Steve Harris. Har du koll på Iron Maiden? Ja, inte jättekoll, men lyssnat Steve Harris. En del på dem, eller? Steve Harris har man väl ändå. Mm, kanske man ska veta. Alltså, nej, det säger jag inte. Men det är väl han jag känner med håret, liksom. Mm. Jag hade nog inte känt igen honom när, om han gick på gatan, kanske. Men, ja, håret där kunde man ändå.
så här mysigt, så här charmig. Ja. Jag tänkte på just den här domarkommentaren. Ja. Att den är så här snäll, men det är bara lite rolig. Ja. Ska inte domaren stå i mitten på lagfotot? Han ska ju vara i centrum hela matchen. Domaren ska ju alltid ha en snyting. En verbal snyting alltså. Det hör ju till på alla nivåer att de ska få höra att de har gjort något fel. Lite sådär med såklart stor portion. Eller alltså, det ska tas med en nypa salt såklart. Men jag tycker att otroligt roligt att få med på en sån här typ av match. Nu ska ju ni spela i eftermiddag. Jag har ju såklart skickat in handduken då, på grund av skadeproblem. Jag är Dobbs Victor Fischer, har ju ont överallt. Men ni ska ju få spela här nu och jag är ruggigt avundsjuk för ni är taggade här när det är företagskupp. Där ni såklart går för pokalen. Mm. Om vi gör. Vi får dock inte möta såna tunga gubbar som... Nej, det vet man ju för inte vilka de bjuder in. Men vi har ju några SC-rockarmen i vårt lag. Det blir inga världskända basister på som vi ställs mot, tror jag. Men ja, vi har några, absolut. Mm. Några med tungt CV på som vi ska ställa upp med förhoppningsvis. Min farsan brukar berätta, apropå domaren, han är ju uppvuxen i Mora, så att han kollade på hockey där, och då var det någon gång han var missnöjd med domaren. Han var väl ganska ung, så han gick då till domaren efter matchen och sa så här, men bra match domaren. Mm. Och domaren sa, ja, tack. Och så bara, synd att du inte såg den. Nej. Ja, den är riktigt bra. helt missat allt hela matchen. Ja, verkligen. Den där. Ja. Den tar vi med oss. Den är också syrlig. Ja, den tar vi med oss. Nu ska vi snart ta i myggan. Men innan vi gör det så tycker jag att vi ska ta och titta på en liten trailer för Dobb Challenge. Ja. Kan man kombinera idrott och rejält stark mat? Det har vi tagit reda på. Och om man då går in på YouTube och söker på Dobb Challenge så ska man hitta till vårt första avsnitt av vår programserie som vi har döpt till just det, Dobb Challenge då. Och vi ska helt enkelt testa olika grejer, utmana oss själva lite grann. Och den här gången var det du och jag, Fabi, i lag mot Sabri och Panos Dimitriadis som skulle köra fotbollstennis. I kombination med att vi skulle skicka i oss väldigt stark mat. Och det var ganska tufft. Ja, det får man lov att säga. Ja. Och delar av Dobb Challenge är ju då inspelad med den nya Samsung Galaxy S23 Ultra som vi har fått använda här under våren på Dobb. Och därför vill vi ju slå ett slag för just den telefonen som i kombination med 5G från Telia tar spelupplevelsen till en ny nivå. Telias 5G-nät byggs hela tiden ut och vann utmärkelsen Sveriges bästa mobilnät av det oberoende mätföretaget Umlaut. Så tack till Telia och till Samsung som är med och sponsrar Fotbollsmorgon. Nu tar vi och tittar på trailern. Kan man utöva sport samtidigt som man äter extremt het mat? Hallå Fabrizio. Nu står jag här inför Dobb Challenge. Vi ska vinna det här, så vi vill göra det på vårt sätt. Har du spelat så på senaste gången? Kan man hämta vatten? Han håller på att brinna upp. Alltså att vi tog två chips av den som var starkare. Ett otroligt dumt beslut. Here we go. Axel Insulander. Ja, så ser det ut. Gå in på YouTube, sök på Dobb Challenge så kommer ni hitta det avsnittet. En halvtimme ungefär när vi lirar fotbollstennis och det brinner i käften samtidigt. Väldigt underhållande. Jag har såklart sett avsnittet och jag undrar hur de här... Jag förstår ju verkligen att det är extremt starkt. Även om ni säger att man kan inte förstå det, men jag fattar ju att det är sjuk nivå. Men det var ju inte starkt. Det var ju mer att man... Alltså, men hur kan de sälja de här grejerna? Ja, jag förstår. Jag vet inte. Va? Vem går och köper det där i en butik? Ja. Det är ju faktiskt det är livsfarligt. Ja, ja. Ser ut att vara. Ja. Men skulle du beskriva det som... Alltså, när det var som värst. Det är inte hettan som är problemet. Det är att man blir helt... Alltså till en början så är det ju hettan, ja, just att du vet, man skickar i sig yoghurt och allt sånt där. Men det enda som det gör är ju att den stävjar då det varma i typ 2 sekunder bara när det befinner sig i munnen. Sen sväljer man ju yoghurt att man ligger kvar där. Och då brinner det igen. Mm. Det är som att det bara brinner och man bara öser på typ vatten och det försvinner i en sekund och sen fortsätter det. Det var min känsla. Mm. Tills det slutligen började liksom lägga sig lite grann. Mm. Okej, Favre, du ska till tandläkaren. Ja, precis. Så jag ska springa iväg. Ska du borra?
Nej, ingen sånt på honom. Bort ett tandsten? Ah, nej, jag tror inte det. Var någon kontroll. Gör man väl alltid. Ja. Lite ta bort skrapa. Lite tandsten. Mm. Inte, jo, då, men de är ju ja, proffs. Du ska vara riktigt, du ska nog flossa mycket för att du inte ska ha någon tandsten, tror jag. Mm. Gör det. Mm. Gör det. Mm. Ja, okej. Okay. Det låter som... Okej. Okay. Lycka till då. Ja, tack. Lycka till, Fabbe. Vi ses på Tatsången sen då. Mm. Det, ja, eller här. Jag kommer tillbaka hit. Just det, ska vi spela in Mina vännerboken. Vi tar en kort paus så är vi alldeles strax tillbaka. Då är Myggan i studion, då är Robin Berglund i studion. Sitt kvar. Samla sporten i Telia Play. Alla matcher och ligor på ett ställe till ett bättre pris. Välkommen till Telia. Ja, här har vi tabellen. Ja. AIK fortfarande nedflyttningsplats. 4 poäng upp nu till Degerfors. Ja, och det kan ju vara ännu värre efter söndagen. Det kan ju faktiskt vara så illa som 7 poäng upp till säker mark. Och det, ja, det är många poäng att spela in. Nej, för en match spelad i alla fall så är det ju alltid någonting. Ja, ja, det är klart. Degen har, ja, det är sant. Ja. Ja, men då har vi den lilla räddningsplankan. Men tack för er poängsnitt så betyder inte det jättemycket. Nej, all in för kvalplatsen. Det blir väl AIK-utsikten börjar väl dala med en sån här ja. Ruggig dubbelkvalfight mot något lag som man bara ska köra över. Man ser ändå framåt Gais Göteborg i kvalet på vänster. Ja, Gais Göteborg är fin. Ja, på nya gamla stora Ullevi. Men då får du ju Gnaget 13 platsen då. Ja, ja, så skickar vi ner degen. Vi kanske skickar ner degen då med Varberg. Ja, men några är riktigt roligt kan man skita. Ska inte jag se för mycket, han blir inte så långt före heller. Men... kan ju skita så. Vad är det nu? 6 också, poäng till kval bara. Ja, ni har också 12 matcher spelade, ja, så det är också en mer. Så där kan man ju räkna bort den. Så det är egentligen bara en seger för AIK sen i kapp. Ja, sjukt nog kan AIK vara 3 poäng efter Bayern bara. Om man tar den matchen i hand. Mm. Det den matchen vi har i hand är också mot Degerfors som inte är jättebra som tabellen visar. Nej, gud och hej. Den var ju svår för alla. Men ni lyckades ju ta både poäng där och i Halmstad. Ja, men inte tillräckligt många poäng. Nej, ja, verkligen inte. Då är vi tillbaka denna fredagsmorgon här i fotbollsmorgon och Fabian Ahlstrand har vi skickat iväg tandläkaren och så har vi istället tagit in Myggan och Robin Berglund. Mm. Tja. Tja. Hej. Förstår dig. Ja, alltså min hjärna spelar med ett litet spratt i natt. Det här är, alltså det är inte så här för min hund åt upp min läxa. Det är ingen bortförklaring. Jag bara liksom... It was a raccoon. Så här, när jag gick och la mig igår så visste jag ju att vi ska ju, här, hänga efter den här inspelningen. Mm. Så att min hjärna går in med inställningen att ni sover hos mig allihopa. Hela dagbänget är övernattar hos mig och att jag är under form av värd. Så jag vaknar, alltså nu, det är lätt 3-siffrigt andra gånger och kollar att alla är okej. Okay, du och din tjej var där. Och du var där och Sabri var där och det var som att det var en enorm jävla övernattning. Oj. Jag bara vaknade och bara, ja just det var bara jag. Ah. Alltså det var så jävla så. Oj, vad sjukt. Så att jag har inte sovit djupt en säck. Nej, du var tvungen att kolla så att vi mådde bra. Ja, det är gulligt av det. Vi sov jättebra. Bästa världen. Och ärlig tid. Vi ordnade med frukost där jag måste säga och sen stack vi. Vad var ni? Ja, det gömde bra. Okej, men när förstod du att det är ingen här? Jag är sen. 100 gånger förstod jag ju det. Och sen somnade jag om och sen vaknade jag igen bara... Fuck, jag har Sabi fått middag. Kolla till. Nej, det här bor inte hemma hos mig nu. Ja, det släppte vi. Var Myggan där? Ja, vi var så många. Men det är så kul. Så inte plattor i hörna. Det är fjärde kväll som den. Så gott. Men det var det. Du vet att man har en mardröm. Jag tycker det finns något lut med mardröm och dröm. För när man vaknar en dröm, när man just avgör en VM-final, då vaknar man så här, nej, det var bara en dröm. Ja. En mardröm kan vara så här, åh fy fan vad skönt. Ja. Jag är inte för fäst av kattla. Liksom. Verkligen. Men då har ofta kroppen vant sig, eller hjärnan då. Ingen lärdomskurva överhuvudtaget. Noll. Det var samma Sabri-panik. Ja, det var det. Varje gång på gång. Ja. På gång. Så det, känner du att du fortfarande sitter i det eller lite grann omskakad? Ja. Mm. Sen vet jag att ni har era hem. Ja. Det har gått in. Men ibland vaknar man upp och undrar fortfarande så här, händer det där? Alltså de här riktigt realistiska drömmarna. Mm. Liksom, men det är så skönt. Eller var det en dröm? Det är underbart. Verkligen. Finstadsplan. Ja, så är det.
och en ganska rejäl ångest när man alltså, är riktigt så här, när man har gjort mål i Champions League-finalen och firar. Och sen vaknar man och sen börjar man sakta inse att jag har nog inte avgjort på Wembley. Tror inte jag gjorde det. Inte den här gången heller. Vi är inte så långt ifrån. Jag såg igår någon sån här, man kopplar AI till hjärnan. Och så vad personen såg. Och det var ju nästan identiskt. Så att, alltså, du tittar på en film och samtidigt ser jag vad du ser i din hjärna. Och det är väldigt, väldigt likt. Och då sa de att de är väldigt nära nu att kanske spela in drömmar i framtiden. Det är inte så långt ifrån då. Det är liksom nästa steg. Så welcome to Sabri. Mm. Men vad stört. Mm. Ja, det var jätteläskigt. Vettläskigt. Hade vi fått plats allihopa hos dig? Ja. Mm. Jag vill inte skryta det. Men äta husen. Det räcker med ett rum för er. Lilla salongen där. Ja, kul att du hittade hit i slut i alla fall. Väldigt kul. Dags att prata lite speltips. Yeah. Och du har fått ta fram en trippel, Myggan. Mm, helgens trippel. Det börjar sina lite matcherna, ska man säga. Men två allsvenska matcher på söndagen och sen då kiken på lördag mot Sundsvall. Där vi tror att Utsikten vinner. De fortsätter segertåget. Sundsvall är inte så bra. Och sen så då två krismöten. Jag var ju på Kalmar två mål förra veckan och där skete sig. Så jag känner lite ångest med Elfsborg. Jag tycker Elfsborg är så pass bra att de borde kunna göra mål på den här backlinjen. Jag tycker att backlinjen borde straffas mer än vad de gjorde sist. Mm. Det var ju bra av AIK så jag ska verkligen hatten av. Men jag tycker ändå att det finns möjlighet att göra mål. Jag säger igen att jag gissar på kanske 3-2 till Elfsborg. Jag tror att AIK gör mål den här veckan också. Ah, okay. Och sen tror jag Sirius bara vinner. Jag kan inte se att Göteborg har någonting att hämta där. De är kurva uppåt mot kurva neråt. Ny tränare. Jag tycker Sirius såg bra ut. Mot BP började där andra halvlek. Det var jättebra. Ja. Så att, men jag tror mycket på Sirius-matchen. Det är nog min bästa den här veckan. Jag tycker Göteborgs klack ska heta kurva neråt. Ja. Känner också kurva uppåt. Men ja, Sirius är väl... Nu känns det som att de börjar trumma igång lite, va? Ja, nu har de ju fått in tre poängarna. Det tog ett tag innan man började vinna. Men de spelade rätt bra i matcher där de inte fick med sig tre poäng. Men nu har de även börjat vinna. Och ett Göteborg som, ja, Sirius är ju också indragna där nere. Men det är ett Göteborg som gästar med ångest. Nu har visserligen fått en ny tränare. Men jag tror inte det ger så mycket effekt i den första matchen. Sen är det ett uppehåll och gnugga. Ja, precis så tänker jag. Ja. Verkligen. Så passa på nu så att säga. Och Sirius hemma och inför semestern. Mm. Så tror jag att de vinner ganska enkelt. Mm. Och vi landar på 8-68. Ja. Mm. Lite lågt, men också kan vara skönt ibland med någonting tryggt att hålla sig. Det är ledsamt att AIK släppa in två mål på Friends tryggt numera. Ja, det är inte tryggt kan jag inte säga, men jag tycker ändå att tyvärr ska jag säga att jag tycker att Elfsborg är offensivt så pass bra att de borde göra två mål. Bäst frågan av. Gräsmatta kanske emot dem, men ändå. Sista match från Dreika så innan han försvinner. Han är väl avstängd då? Nej. Jaha, jag tror han spelar. Han gjorde mål på Friends senast också när de möttes. Mm. Han släcker nog något. Ja, nej, men som sagt, de har gjort mycket mål i Elfsborg fram tills förra matchen. Och även ett annat lag som också man kan lira tycker jag. Det är ju Häcken också så där. Ett snitt som är väldigt högt just nu. Mm. Så där fanns det också en chans att lira över 2,5 mål tänkte jag först. Men jag tog Elfsborg istället. Mm. Men kul att matcherna sinar. Någon match på lördag är det väl ändå också? Lördag söndag är okej. Okay. Ah. Sen är det ju då paus, Janne. Och då är det väl Nations League nästa vecka vi sitter och pillar på. Just. Ja, det är ju en match i synnerhet på lördag imorgon som vi ska prata om alldeles strax. Men jag ska bara säga att man kan rygga spelet via dob.1/oddset eller använda sig av QR-koden för er som tittar. Oddset är ju en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB, åldersgräns 18 år. Och har man problem med spel så finns stödlinjen.se. Uppsnack, CL-final imorgon. Manchester City mot Inter är det som ska ställas mot varandra. Och vi ska prata om matchen i samarbete med Telia. Och båda klubbarna jagar ju faktiskt varsin trippel här. City ser kanske lite större och lite hetare. Men Inter vann ju Coppa Italia och de vann också Supercoppa Italia. Mot Milan i januari när de möttes nere i Saudiarabien givetvis. Fan är det för något? Supercupen? Ja. Det var ju det är ju vinnarna av Serie A, Milan förra året och vinnarna av Coppa Italia förra året också Inter. Så Inter har vunnit Coppa Italia två år i rad nu då. Och därför möttes de i januari i Supercupen. Just det.
Så också trippeljakt, men man får väl säga att Citys trippel kanske är lite större att vinna ligan, FA-cupen och eventuellt en aning. Ja. Men Myggan, 1.45 på City, 6.85 Inter. Ja, men det är ju klurigt där. Jag tror att man skulle lida. Jag tänkte först på City mål, att de gör rätt mycket mål, men stor respekt för Inter. Så kanske den lilla Inter gör ett, alltså båda lagen gör mål kanske, där någonstans. Jag fingrar på. Jag gillar City leda i halvtid och vinna matchen. Jag tror ju att City gör som de har gjort i de här mötena och blåser på från första början. De har ju satt skräck i sina motståndare från avspark egentligen. Och jag tycker inte det är kul. Det är ett formstarkt lag som kommer till den här finalen. Men jag hade lite frågetecken kring hur City har hanterat de senaste veckorna sen de blev klara för Champions League-final. Sen de vann titeln, hur de skulle se ut här i mötet mot United. Men jag tycker att de var bra i finalen. Ja, så att jag tror att de har liksom fått in energi i laget. Och nu får de bara inte missa den här möjligheten att vinna. Så att jag tycker den, vet inte vad det ger för odds. Men jag tror att City kommer ta ledning i första halvlek. Jag hade lite över 2 gånger pengarna på City. Mm. Jag tittade på den igår också. Men jag är lite rädd för Peps liksom trollande och form av övertro. Men det är möjligt att han trollar taktiskt i den här matchen, men jag känner ju att startelvan för City, den ska ju bara vara där. Det är väl på ytterbackarna de kanske kommer att hitta på någonting, men det bör rimligen också vara ganska bestämt hur det ser ut. Jag ser självklart vinna ändå, men jag som sagt var lite nervös för hans final track record, att han övertänker lite grann. Det kan vara så. Och inte lite street smart och sånt liksom. Så där ser jag väl någon form av. Sen är det också kanske lite då att oddset är så otroligt riktat åt City-hållet. Så han blir lite sugen på att testa intersidan lite grann. Vilka mönstrar inte på topp? Är det Martinez och Lukaku eller Dzeko? Ja, det blir Dzeko. Lukaku får spela. Hoppa in. Men det är nog bra för alla. Ja. Det känns som en bättre inhoppare också. Absolut. Absolut. Nej, men jag tror det blir superbra. Ja. Och jag tror ändå inte gör något mål. Men frågan är bara vad det betyder. Är det 3-1 eller är det 2-1? Liksom? Är det 2-1 så är det ändå lite match. Det är ju inte så mycket skador i något av lagen egentligen. Kyle Walker har varit lite så här från och till, men jag tror att det verkar som att han kommer spela. Och sen är det Henrik Mkhitaryan som verkar vara på väg tillbaka och förmodligen också kommer kunna spela och något bortfall till kanske, men inget stor. De har ju sina viktigaste spelare redo, både Inter och Manchester City, vilket är kul för finalens del. Verkligen. Läste också att man ser framför sig att det kommer bli ett Manchester City som har mycket boll och Inter som ligger väldigt lågt och defensivt, och då läste jag att City de vinner alltså the ball back higher up the field on average than any other Champions League team this season. Att de vinner boll väldigt högt. 47,2 meter upp i banan från deras eget mål. Och Inter doing so closest to their goal. 38 meter från sitt eget mål, som vinner tillbaka boll. Så det tyder verkligen på att det blir... Det är två motsatta. Det är två motpoler här. Jag hör dig. Inter är ett extremt defensivt lag som går på kontring och City vill ju vinna bollen högt. Men det är väl det som talar för, om någonting för att tala för Inter, så är väl att de är bra på att stå i låga block och också kunna kontra med Lautaro framförallt. Men det är att de måste börja gå förr eller senare, och då kommer det bli mycket, mycket öppningar. Men därför är verkligen nyckeln här att Inter lyckas med det som Real Madrid misslyckades med på Etihad. Då var det på Etihad också, ska jag säga. Och de har varit vrålstarka på hemmaplanen i den här typen av möten. Det är att de står emot i början. För då kommer det också börja liksom, då kommer City börja fundera. Vänta nu, vi är i en final, vi har inte fått hål på dem, vi vet hur det har gått förut. Nej, det blir lite jobbigt. Så att nyckeln blir verkligen, gör City ett tidigt mål, vilket jag tror de kommer gå för. De kommer gå ut och blåsa på utav bara helvete. Och kan inte stå emot, då blir det match av det. Släpper de in första är kört. Inter som har vunnit 11 av sina 12 senaste matcher. De kommer med en jäkla form. De har gjort mål i alla matcher förutom en de senaste 17. Så att de kommer ändå in i det här med de bästa förutsättningarna de skulle kunna ha. Så det är ju roligt för matchens del. För annars, om det hade som varit sargat Inter och skadedrabbat och kommer in i en dålig form. Och så där då. Sen är ju skillnaden nu mot City. Alltså tidigare säsonger så har det varit, visst när Agüero var där så fanns det ju nya. Men då, när de inte får in, då kunde det gå i troll liksom. Att man inte hade den där tydliga målskytten och jobba falsk nya. Och det fanns inte någon som slog in den sista passningen. Men nu har de ju Haaland där. Och det är jobbigt när du ska stå i låga block att du möter en sån fysiskt stark forward som söker sig till lägen in i boxen hela tiden.
Men är det något lag som ska greja det så, så är det väl inte då, eftersom de är duktiga på att förklara så. Har det varit någon mer ojämn Champions League-final på länge? Kan inte minnas det. Nej. Länge sedan. Alltså. Nej. Vi har ju liksom Liverpool-Milan 2005. Det var ju väldigt ojämnt ja. Innan. Mm. Men det är väldigt länge sedan. Ja. Precis. Det är nog för dålig. När det var två pissgäng, eller när det var pissgäng sist, ser som att det var Monaco Porto. Ja, det är en klassiker. Mm. Precis. Nu var jämnpissiga. Ja, exakt. Mm. Ja. Nej, jag kan inte heller minnas när vilka alltså, mötte inte i den här finalen när de vann. De slog ju Barca på vägen. Ja. Bayern München 2010. Då var väl Bayern München favoriter kan jag tänka mig, men inte så här stora. Nej. Real Madrid har ju mött Atletico Madrid några gånger, ja, men det har varit lite samförutsättning. Atletico har ju varit så här, man vet att de kommer stå lågt och kunna hantera Real Madrid för de möts i ligan ofta. Mm. Det här är ju första gången som de här möts i en tävlingsmatch någonsin. Mm. Inter och Manchester City. Det är sjukt. Dortmund och Bayern kanske bara liknande odds, jag vet inte. Ja, det kan ju vara någonting. Det är möjligt i alla fall. Jag säger att ändå Dortmund, Bayern eller Madrid, Atletico, kanske hälften ändå. 3,50 någonting. Mm. 6,85 igen då. Mm. Det är högt. Ja. Jag hörde de prata om det i Expressens podd, men jag tycker det var intressant att dra ett steg till. För de pratade om så här, vad händer med City om de vinner? Mm. Att de är klara. Mm. Alltså, det är väl det, den här jakten på den här likheten har ju varit peps. Mm. Det känns som att det var en nyttig morot också att skapa det här jävla monsterlaget. Att de inte har lyckats när de har haft en falsk nia eller när de har haft en Aguero liksom. Att du undrar om det kanske gör att det undermedvetet skapas troll i det. För att han vill kunna träna dem i 10 år till. Mm. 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 Ja. Det, alltså, den tanken slår ju en. För att det blir ju den perfekta säsongen. Det finns ingenting. De har det perfekta laget. De fick Haaland som kronjuvelen på topp. Ja. Alltså, vad ska de mer göra? Mm. Han är ju inte 80. Vad ska han göra sen? För då blir det också som att om de misslyckas nästa år, då säger ja men vi har löst det nu. Ah, alltså, det är som när Messi vann sitt VM-guld. Ja. Han är ju klar. Mm. Han slutade, han checkade ut. Ja. Får se om City och Pep checkar ut efter det här då. Det hade varit bra för Premier League. Men det... Om de hade checkat ut. Alltså, Pep är bra. Rör om där lite grann. Eller de bara blir mättade. Ja, exakt. Mm. Mm. Ja, det kan ju ske även med Pep att de skulle känna en mättnadskänsla nästa år att de inte är på tårna. Sen känns det ju som att han är så nyfiken på spelet. Och truppen är så bra också. Ja, truppen är så otroligt bra. Nu såg jag att Kovacic är på gång här från Chelsea. Mm. Och det är ju en alldeles utomordentligt bra mittfältare. Mm. Han har ju någonstans en av få som har hållit standarden i detta urusla Chelsea. Och känns som en Pep-spelare som kan använda i flera olika roller på det där mittfältet. Och Pep har säkert någon idé hur han ska utveckla honom också. Så att det där kommer bli hur bra som helst om de löser den. Och Chelsea behöver ju sälja så att det... Ja verkligen, så att, nej, men jag tror att de kommer att förstärka. Men det problemet med City tycker jag, det är inte vad de köper, det är att de behåller allt de vill. Alltså de tappar ju aldrig en spelare mot sin vilja. Och det tycker jag är problemet. Nu är det väl Gündogan som ryktas vara på väg till Saudiarabien till exempel, men då är ju Kovacic en de är inte identiska spelstilar, men det är två centrala mittfältare och kanske kan skruva någonting i spelet där som gör att det blir alldeles perfekt ändå. Men Gündogan är ju, de har erbjudit honom ett kontrakt, men det luktar väl Saudi där också. Jag tror det. Det känns liksom som att det är okej för City. Ja. I med det här att de löser sin grej, då kan han gå det lugnt. Men det är väl intressant med Neymar, alltså det skulle vara kul, kanske skaka om det lite grann. Ja. Dålig stämning kanske. Pep tar in honom för att ska hända något. Ja, precis. Nu skickar vi in lite dålig stämning. Var lite jobbig. Var lite jobbig, så får jag lösa det. Var det själv bara? Ja, exakt. Ja, precis. Ja. Kom in och bråka. Kom lite vanliga jag. Så jag får någonting att göra. Men jag tänker på det både med bilden av MLS tidigare och nu som har blivit med Saudi och Kina. Att det alltid, det de gör är att de tar in storspelare. Det är liksom det enda S de har i rockarmen. Och det eviga tjatat om de här innebandystraffarna i MLS. Mm. Som folk alltid, då händer ju någonting annat. Hade det inte varit kul om grejen med Saudi var att du går dit och du får jättemycket pengar. Men det är också så att du måste ha ett barn på plan. Ja. Mm. Att det fanns någon... Om de har den här makten. Ja. Att göra vad de vill med sin liga. Att plocka in typ vem de vill. Varför gör de inte någonting på de vill? Då hade man ju kollat. Men nu är det så här, det är pensionsbolag. Ja, nej men vi ska prata med det med Olof Lund när han kommer. Men det spelar ingen roll hur många för... Jag kommer aldrig kolla på det där. Det finns liksom inte... Det finns ingenting. Alltså, jag kan sitta mitt på dagen och inte ha någonting för mig. Går jag och klipper gräsmattan eller? Än att titta på när Ronaldo på... Alltså, MLS är långt före. Och du kollar jag aldrig på. Nej, så att precis. Jag kommer inte se en sekund med Messi.
Men tror du inte att man hade känt att det var ännu mer jippo då? Va? Jo. Alltså, jo, men då är ju nyfiken på den ungen. Ja, blir man inte mer provocerad av att de bara gör vad de vill? Det är kul att bolla lite bra idéer om så här då. hur Axel Insulander, gammal division 4-anfallare. City måste, bättre, Axel måste göra över 10 mål i Premier League säsong som nya. Gör han det? Ja. Det är riktigt bra så. Ja, det tror jag nog. Inga konstigheter. Om de, alltså, om vi, du måste alltid, precis, du måste stänga in i morot. Varje spelare får 1 miljard om Axel gör 10 mål. Och premissen är tydlig innan säsongen, då gör han det. Men om det är någon form av, så här, det är oklart vem ska göra 10 mål, då tror jag. Men alltså, de vet om det, det är bara så. Alltså. Ja, de har ju så många 5-0-matcher. Ja, jag vet, men det är, man ska spela. Inte underskatta det här att Axel ska hänga med i det här tempot. Och hänga med, jag kan tänka mig att offside-fällan är så jävla jobbig. Ja, jag vet. Man har ju vad som händer. Kul när de bara försöker ramla i straffområdet hela tiden. Ge mig straffar. Minsta straff efter straff. Men du har ju också, och så skulle Peppo jobba med dig. Fan vad han skulle utveckla dig. Jag tror att han tar dig från division 4-anfallare till att göra dig till en, med tanke på din fysik också, så skulle han kunna nyttja dig till att bli en division 1-anfallare liksom. Ja. Och då gör du över 10 om du har KDB bredvid sig och... Du kommer inte få Håland, du tar ju Hålands roll, men det finns lite andra bra gubbar att jobba med. Håland får på kanten. Ja. Men det är bra så här. Men det är bra sånt, en grej för Peppo att han tar något sånt riktigt korpenlag ju. Och gör en tv-serie. Ja. Mm. Och ser hur långt jag kan gå. Det, så, där har vi en cool grej. Apple alltså. Och liksom annat i ryggen. Vilken grej alltså. Ta över, ja inte Stocksund då, för de har en bra tränare. Mm. Men ta något dassgäng. Ja, men något, liksom dassgäng i så här, Barcelona division 5-lag. Liksom. Om man börjar i lägsta divisionen i England på seniorsidan. Du, hur många år det tar innan. Om man vinner varje match, hur lång tid det tar innan man kommer upp till Premier League? Nej. 17 år. Ja, det är det som är problemet med Pep. Då är han ju... Ja, det är han vinner inte. Han pallar inte. Nej, det är ett problem. Det är så jävla lång tid. Ja, det kanske är det att han ska flytta på Håland. Det är nästa säsong bara för att han har ett nytt projekt. Ja, spela Håland som defensiv mittfältare. Mm. Alla kommer så bara, men du tycker att det är rimligt? Det skulle ju gå det är riktigt bra. Ja, det skulle vara bra. Det är det bara så. Ja. Inverterar du tillbaka. Inverterar du. Okej, nu vi hade Bosco med oss. Han, där har vi honom. Okej, nu ska vi göra så att vi ska prata med en serieledare. Vi har Utsiktens tränare Bosco Orović med oss. God morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon. Tack så mycket. Tack. Du, vi måste börja med att fråga Bosco vad som är nyckeln till den framgång som ni har haft i Utsikten den här säsongen. Vad är det som att det har gjort att ni har gått så bra i år, skulle du säga, om du får peka på någonting? Nej, men alltså vi har fått ihop helheten. Vi är ett lag. Det handlar väldigt mycket om att få bort det här individtänket som har varit så populistiskt de senaste 20 åren. Utan det är mer ett lag och vi jobbar tillsammans. Så det är det jag tror vi är, som skiljer oss åt från de andra lagen just nu. Mm. Ja, för ni omsätter blott 14 miljoner kronor och trots det så toppar ni Superettan nu med 5 poängs marginal ner till tvåan. Berätta mer liksom, hur ni har, är det här en strategi som ni har jobbat med över flera år som nu fungerar och så, eller hur ser det ut? Nej, men alltså, ja, vi har jobbat med det i flera år samtidigt som vi tittar otroligt mycket på karaktärer, värvningarna, hur tänker människan, det är inte bara fotbollsspelaren vi är ute efter utan även människan, hur mycket de vill det här och om de klarar av att sitta bänk, för det klarar ingen av nu för tiden. Utan, så det är en, alltså, vi har jobbat med det i lång tid som det har gått och killarna börjar förstå värdet av vårt arbete också. Så att, jag tror inte det är så mycket konstiga grejer. Vi har bara gått tillbaka i tiden mer utifrån tänket som vi har varit fantastiska med lagspel i Sverige så lång tid, men det har bara tappats mer och mer. Och vi försöker hitta tillbaka till grunderna av lagspel och än så länge har vi lyckats. Mm. Och på vilket sätt jobbar du då, Bosco, konkret med dina spelare för att få alla att dra åt samma håll och få hela gruppen att bli, att vara ett lag? Nej, men det är väldigt mycket dialog, vi pratar mycket, vi försöker ha alltså tillfällen där vi träffas laget och gör andra saker och det är mycket sånt som ligger i grunden, att det ändå har torrt arbete på alla plan, men mycket individuella samtal utifrån det vi vill. Samtidigt så tränar vi oerhört hårt, så att ja, det är mycket sådana grejer. Jag förstår att ni inte pratar om sånt i laget. Det är ju så väldigt mycket fotboll kvar. Men det måste väl ändå liksom börja nämnas bland ledningen i klubben. Vad händer om ni går upp i Allsvenskan? Skulle ni kunna vara redo för en allsvensk kostym?
Vi pratade om det förra året. Ja. Och det gick ju åt helvete, om vi säger så. Ja. Så att vi lärde oss mycket av förra året. Så att vi, om vi är redo för det har jag ingen aning om. Men det jag kan säga är att vi diskuterar knappt någonting. Vi tar genuint vecka för vecka. Mm. Det finns liksom inte mer diskussioner. Vi lärde oss kopiöst mycket av förra året. Mm. Ja, för ni spelar ju på Bravida. Kan inte spela på Rudalen då, som underkänns för spel i Superettan. Vad tycker ni om att hålla till på Bravida? Hur mycket längtar ni hem? Vi längtar hem oerhört mycket. Sen är vi tacksamma att vi får spela på Bravida. Men det är så som vi har sagt. Vi har 30 bortamatcher halvön förra året. Det har vi i år igen. Mm. Det är ingen skillnad. Det kan ju hjälpa oss. För det är ingen skillnad utöver att spela Bravida eller... ja. Match mot Västerås borta. Det blir samma sak, vi spelar borta hela tiden. Mm. Nu, du lyfter fram laget här, men om du får peka ut en eller två enskilda spelare som du har blivit extra imponerad av i Utsikten under den här våren. Nej, alltså alla har varit fantastiskt bra. Det är jättesvårt att peka ut någon. Det har varit bra på alla fronter. Så det är ingen som jag tycker har stickt ut utöver att alla har gjort det. Allt från målvakt till vår 16:e man i truppen som har kommit in och avgjort matcher och hållit det. Så det finns verkligen inte någon som jag, förutom laget, som vi känner att vi kan peka ut. Mm. Så tråkig, ja. Men det är så vi känner. Det är genuint så jag känner. Ja, och det är väl uppmaningen därför som... receptet. Ja, exakt. Därför ni går bra. Men också förstått att det är många spelare då i truppen som kommer från just Göteborg. Är det också en del av strategin? Och hur viktigt är det för er att ha en lokal förankring i spelartruppen? Med tanke på att vi aldrig har några pengar så blir det jobbigt att ta folk utanför Göteborg och leta lägenheter och så. Så att, då blir det ju, det är väl en strategi för att vi inte har några pengar. Men sen hade vi önskat att vi kunde plocka någon annanstans också. Men det blir lite svårt. Mm. För de som inte har koll på Utsikten så här, som organisation, hur ser den ut? Hur stor är Utsikten som organisation? Hur mycket folk är på matcherna och så vidare? Alltså hade vi spelat på hemmaplan så hade vi nog haft mellan 500 och 1000. Så som det ser ut nu så ligger vi på 200 om vi ska vara ärliga. Men sen organisationen är ju otroligt liten. Vi har väl en 2 heltidsanställda och resten är... goa gubbar som hjälper till mer eller mindre. Så att det är en väldigt liten organisation. Men stark sådan. Lite. Ja. Bland spelarna då? Hur många är heltidsproffs eller halvtidsproffer? Det är väl en, inte exakt nu, men jag kan tänka mig att det är en 8-9 stycken tror jag. Så de jobbar de flesta där. Det är allt från rörmokare till elektriker. Är det, alltså, det du beskriver... 8-10, ja. Förlåt att jag har berättat. Men det här kollektiva som du beskriver, kan det till och med finnas en fördel att man behåller en förankring i verkligheten om man är rörmockare på dagen och fotbollsproffs på kvällen? Det var väl mycket så man beskrev IFK Göteborgs framgångar på 80- och 90-talet. 80-talet, ja. Ja, men precis. Ja. Nej, men jag vet inte. Alltså, jag tycker bara att i fotbollen så alltså, finns otroligt mycket duktiga fotbollsspelare. Vi kommer aldrig komma ifrån det. Men problemet är ju hela tiden att alla frågar vad de får. Det handlar väldigt lite om laget. Jag tror vi har en jättefördel med det. Just de här tankarna att folk vet om, det finns inga pengar här att hämta, utan vi är ett lag som du både jobbar och spelar. Och vad gör du annars på dagarna då, om du är en heltidsproffs? Det är ju frågan, om du inte tränar, spelar du PlayStation 3? Jag vet inte, eller 4 eller vilket nummer det är nu, men... kör på. Nej, men jag tänker också lite på din spelarkarriär här. Du har ju varit i Västra Frölunda. Du har ju varit i Häcken. Så har du tränat Utsikten här och så har du varit i Gais. Hur fint vore det inte för din del? Jag bara känner att det måste finnas ett litet, en rivalitet med IFK Göteborg från din sida. Hur fint vore det inte att byta plats med IFK Göteborg nästa säsong i Allsvenskan? Det vore oerhört fint. Ja. men vi tänker inte så. Vi har fortfarande inte gjort någonting. Det är det som vi intalar spelarna. Vi har ju faktiskt inte gjort någonting. Vi leder just nu, men vi har inte gjort någonting. Så det är så vi ser det. Det hade varit skönt att kunna säga att vi har gjort någonting i november. Mm. Ja, Bosco, stort tack och lycka till i morgon mot Sundsvall. Tack så jättemycket. Ha det bra. Ha det bra, trevlig helg. Hej. Hej, hej. Ingen ska vara proffs, tycker jag.
Jag tror verkligen att det är det som är framgångsreceptet. Ja, kanske. Gå tillbaka till Göteborgs framgångsmodell. Olof! Ja! Varmt välkommen! Tack! Hur står det till? Jo, det är väl bra. Ja. Det är spännande att se Boskar, han behöver jobba på att vända på skärmen. Ja. Eller, det är kanske det att de inte har några heltidsproffs ens på det. Nej, de har ingen kameraman. Men det är som en Micke Stare, han har ju alltid ett finger i vägen. Halva fingret syns i skärmen också. Ja. Mm. Det är viljan som räknas, inte hur det ser ut. Så är det. Jag ska börja med här och läsa lite, tänkte jag, från vårt körschema. Då står det så här då. Att tidigare i veckan så smalde till i Silly Nyhetsvärlden. Det hela började med då att förra årets Ballon d'Or-vinnare Karim Benzema skrivit på för saudiska Al-Ittihad. Och därefter avlöste spelaryktena till Saudi varandra. N'Golo Kanté, Alexis Sanchez, Ilkay Gündogan, Heung-min Son är bara några spelare som kopplats ihop med saudiska klubbar. Och detta efter att den saudiska kronprinsen Mohammed bin Salman lanserat ett nytt projekt som syftar till att privatisera idrottsföreningar samt uppmuntra till privata investeringar i idrottssektorn. Och det står även klart att den saudiska investeringsfonden ska investera i klubbarna Al-Hilal, Al-Nasser, Al-Ittihad och Al-Ahli. Och att klubbarna omvandlas till företag som ägs av den här fonden och en ideell institution för varje klubb. Vad börjar där, Olof? Vad tänkte du när du tog del av den här informationen? Att det är fascinerande att man kallar det en privatisering när det är statliga bolag som går in och tar över klubbar. Det är ju en nationalisering av fotbollen. Nej, men det de gör är ju, de gör ju en copy-paste av Qatar. Qatar döpte ju sitt Vision 2030-2008. Saudierna väntade 8 år, 2016 döpte de Vision 2030. Det är egentligen samma sak. Sen gör de det i en större skala, därför de är ett större land, har en större fotbollskultur sen tidigare, större klubbar. Faktiskt, de saudiska klubbarna är faktiskt rankade etta på deras AFC-koefficient i Champions League. Så att det finns ju en tradition. Men, ja, men det här är ju en satsning från Saudiarabien att lyfta ligan. Och tanken är att man ska ta in Tarek Panja, som var den som först skrev om det i New York Times. Han skrev om att man vill göra en MLS-modell och lyfta in de här som ägs av samma fond som äger Newcastle. Mm. De fyra klubbarna ska ha tre stjärnor var, sen ska man sprida de andra åtta stjärnorna på lite andra klubbar. Och det är faktiskt en del andra, det stora saudiska bolaget Aramco som äger alla dels olja, också statligt, tar en klubb, Neom, om ni har talat om den framtidsstaden som man bygger i Saudiarabien, de tar en klubb. Så att, ja, men man gör en satsning för att lyfta den saudiska ligan, och sen kan man ju tolka det på massa sätt. Är det för att man vill stärka sig inför att försöka få VM 2030 eller kanske 2034? Eller vad, ja. Det vet vi ju inte riktigt. Nej. Vilken publik är det man vill vinna? Är det västvärlden? Eller så här, är det vi europeer som ska börja kolla på den här ligan? Eller är det Asien? Eller vilken del av världen tror du att man... Jag tror att man vill höja liksom totalt sett globalt. Ja. Att man har ju sett att, jag tror inte någon köpte rättigheterna till den saudiska ligan i större utsträckning innan Ronaldo kom dit. Efter det så blev det ju plötsligt en intressant liga. För en del vill följa Ronaldo. Tar man dit många fler stjärnor så kanske möjligt. Sen tror jag att man har svårt att se att det ska slå i Europa. Utan det är nog mer globalt. Och det handlar väl om att signalera. Man får ju ett visst inflytande genom att pumpa in alla de här pengarna. Precis, alltså det liknar väldigt mycket Kina. För de som minns när Hulk gick dit. Ja. Och Scar. Fellaini, och det var ju massa. Svennis var där som tränare och liknande. De gjorde en liknande satsning sen, och det berodde ju på att deras president, han som fortfarande är president, Xi Jinping, han älskar fotboll, han vill göra Kina till en stormakt, men han tröttnade ju på att det inte blev någon riktig effekt, så han har ju stoppat mycket av satsningar. Därför har de kommit av sig i Kina. Det kan säkert hända i Saudi också. Jag kan misstänka att kronprinsen, Det rullar på så länge man tycker att det är bra. De tappar ju sin vd. De hade ju en vd från England, Gary Cook, som var i Manchester City tidigare, och Nike och så. Han var ju inköpt som vd, men han la av nu redan efter 5 månader. Men det är uppenbart att det finns mycket pengar. De vill göra ett avtryck på i fotbollen i världen, och det gör de. Hur årsmäll tror du det var för dem att Messi tackade nej här och gick till MLS? Det tror jag definitivt var en tuff smäll, och det är ju svårt att ignorera ironin i att han gör reklam för Visit Saudi, men han vill inte bo i landet. Nej, det är problematiskt. Ja, det är problematiskt. Jag menar, det stämmer summorna att han var erbjuden 17 miljarder i något paket.
Och han sa ju själv i den intervjun där han pratade om att han väljer att gå till Inter Miami, att det var, fanns mycket mer pengar på andra ställen. Sen tror jag inte han kommer gå lottlös när han flyttar till USA heller. Mm. Jag tycker det är intressant det här jämförelsen med Kina och med tidigare satsningar. Jag känner bara sånt det pojken som ropar varg situation. Att det hela tiden när folk slår på så himla stora trummor med Superligan. De fick VM i Qatar och det var piss såklart. Mm. Men det var så, Beckenbauer och Pelé var ju i Kosmos. Det var väl det samma tonläge då, tänker jag. Att folk var så här, nu är fotbollen slut. Nu plockar de våra bästa spelare och det är utarmas och sånt där. Hur farligt? Alltså, fast det är ju inte ingen som påstår att de plockar de bästa spelarna. De gjorde inte ens New Cosmos. Pelé kom ifrån, han var ju redan pensionerad. Sen tog han upp karriären igen. Ja. Jag tror ingen ser att Karim Benzema eller Cristiano Ronaldo eller ens Messi. Jag menar, det är ju när de rider iväg i skymningen som de i så fall gör det i Saudi. Det hotet finns ju inte. Utan det här tror jag mer ser att... att det finns så våldsamt mycket pengar och att de här människorna vill komma in och påverka idrotten indirekt genom att liksom få positioner och komma med sponsorskap. Och det är ju inte svårt att se, kolla på golfen, det är ju svårt att inte dra parallellerna. För er som följer golfen så skedde ju ja, alla moders omsvängningar när PGA-touren plötsligt hittade ihop med den här Liv Golf som är finansierad av samma investment fund, PIFF, Public Investment Fund i Saudiarabien. Och de plötsligt ska samarbeta när man för ett år sedan sa att liksom, de som ens närmar sig Liv-touren de ska ut, och jag menar att Svenska Golfförbundet kastade ut Henrik Sten som är huvudet före. Nu står ju Svenska Golfförbundet med liksom en tvättad hals och tittar på hur PGA-touren plötsligt jobbar. Och även DP World Tour som är det sexiga namnet på Europatouren. DP är ett bolag från Dubai, apropå ironin då. Mm. Så att det gör ju att genom sina enorma pengar så får de ju sånt inflytande. Så jag tror att rädslan är inte att några fotbollsspelare avslutar sin karriär i Saudiarabien. Rädslan är att Saudiarabien köper sig så mycket makt i alla möjliga institutioner. Precis som Qatar har gjort. Jag menar, du har en Qatar i UEFAs exekutivkommitté. Du har en Qatar som är ordförande för European Club Association. Nasser Al-Khelaifi från PSG. Som dessutom köper massa rättigheter. Det är klart att alla lyssnar på honom. Och då är man ju naturligtvis kanske en del människor rädda för vad kommer nu när Saudi flyttar fram sina positioner och skickar in så här mycket pengar. Mm. För pengar styr. Till och med PGA-touren kan svänga på ett år. Men undrar också när de ska satsa. Det gör de säkert. Men den inhemska fotbollen, nu var ju Saudiarabien med i VM, men det är väl också att många av de asiatiska lagen har lite lättare vägen i europeiska lagen. Men de gjorde ju rätt bra i VM. Slog ju bland annat Argentina. Jo, de gjorde ju det i Argentina. Men absolut, ja, men de gör det bra. Ja, men de skulle säkert slå Sverige. Men precis, om det inte var det. Men jag tänker sen när hur mycket plöjs på liksom, akademier. Och, för där skulle man ju verkligen kunna störa genom att vi satsar stenhårt på att få fram ett riktigt bra landslag som kanske tar sig till en semifinal. Akademisituationen i Saudiarabien kan jag inte svara på, men däremot är det klart att det finns ju en helt annan fotbollskultur. Jag menar, de som följer Erik Niva och Linn Nordsons fotbollsresan så såg man ju ändå att det var tryck på matcher. Det är ju inte så om man går på en match i Qatar eller i Förenade Arabemiraten, så är det ju inte alls samma tryck. Där finns ju tryck, där finns ju en fotbollstradition. Jag menar, så sent som 94 mötte ju Sverige dem i en VM-åttondel, så att där finns någonting helt annat, en helt annan bas att stå på. Det var därför jag också lyfte att Saudi är faktiskt den bästa ligan i hela Asien rankat liksom från deras Champions League. Så jag tror att det finns en grund. Sen så försöker ju de klä det med sina PR-nissar som mer bearbetar engelska journalister. Så har man ju läst från flera håll att det här handlar om att få lyfta hälsa, att vi har problem med övervikt. Lite faktiskt samma om man läser för länge sedan vad Qatar ville, att de satsningssport handlade om också lyfta att folk ska börja röra sig mer i Qatar och liknande. Det är väldigt mycket samma saker som återkommer här kring Saudi, att man vill lyfta liksom befolkningen, man vill få dem att idrotta mer. Och sen om det funkar eller inte kan man ju diskutera, men det är det man säger snarare än det som vi kanske hamnar i, att det är sporttvätt och vi ska glömma hur många de avrättar. Jag tror inte de tänker så. Jag tror de mer tänker att de skapar också en nationell stolthet. Tänk att Ronaldo kommer hit och spelar. Jag menar, det är ju så som vi gick bananas när Ibrahim Bah kom till Djurgården.
ta det gånger 1000 för när Ronaldo kommer och spelar där, Benzema kommer dit och spelar. Det är klart att det ger ett avtryck. Jag tycker också att det finns någon form av bara rastlöshet i de här makthavarna. Om det är som du sa med Xi Jinping då, att han väljer att satsa i Kina och sen funkar det inte så som han vill och tycker att det blev inte lika kul som jag hade hoppats. Då släcker vi ner den här satsningen om att det känns som att de Saudi tycker att det är kul och bara, vi plockar in dem för vi har stålarna, vi har resurserna. Ja, och skillnaden mellan Saudi är ju faktiskt att de, även om de kallar det en privatisering, så är det ju litet förstatligande av proffsligan eftersom det är statliga bolag. I Kina var det ju mycket, där släppte man ju loss kapitalismen i början av 2000-talet och där lät man ju liksom privata människor satsa pengar och sen så tröttnade Xi Jinping på dem. Så det är därför han liksom stoppat. Vi har sett alla klubbar i Europa som hade kinesiska ägare som plötsligt fick problem med pengar. Inte minst morgondagens Champions League-lag. Inter har ju kinesiska ägare har problem. De har försökt sälja klubben i 1,5 år till och med svenska riskkapitalbolaget EQT var ju inne och tittade på det. Så att det är ju mer att han, Xi Jinping, då tröttnade han. Då fick man inte ta ut några pengar från Kina längre. Och ja, de där som äger Inter, de vann ju Suning, tror jag det laget hette. De vann ju i kinesiska ligan, så la de ner laget 3 månader senare för att de fick inte satsa pengar på det mer. Så ja, det finns likheter men också olikheter mellan Kina och... Men det är rastlösa ledare, det tror jag också. Ja. Jag fattar ju vad du säger om att det är folk som rider ut i... Vad sa du? I skymningen. I skymningen. Nej, men... Det fattar jag. Men och nu är de ju norr om 30-årsgränsen på alla som det ryktas om. Men om de kliver under, tror du att det är ett rejält hot att de utarmar och tar de bästa spelarna? För det är inte så långt kvar nu. Jag vet inte, Mahrez är väl inte svingammal? Nej, fast där kanske det finns så. Mahrez är ju... Ja, han kanske vill spela där, att det finns liksom kopplingar till Mellanöstern och arabvärlden. Han har uppnått mycket i Manchester City, vinner de dessutom Champions League så har han varit med och vunnit allt så att säga. Då får man ju en sista chans. Jag har svårt att se att inom på kort horisont att de attraktivaste spelarna i Europa skulle välja att spela i saudiska ligan för att spela i asiatiska Champions League kontra att spela i Europa, oavsett hur mycket pengar. Man kanske tappar en eller två spelare, men på det stora hela så kommer inte de... Det är inte så att de har det svårt. Jag tror också att den generationen som nu slår sig in här, alltså vi pratar om de som är 00-talet, liksom, de lever ju fortfarande med de här drömmarna som vi hade när vi var små, att få vinna de stora titlarna. Det märkte vi på Ludvig Åberg här nu som slår igenom på PGA Tour nu, som är svensk och gjorde sin första start igår med kortet. Han tackade nej för att han ville uppnå liksom vinna de stora tävlingarna, och han vet att går han till liv så kommer han få svårt att få spela majors framöver. Så att det är, förhoppningsvis så har den yngre generationen fortfarande, men sen vet man ju inte vad nästa generation tänker och tycker. Nej, liksom. Nej precis, men jag delar din uppfattning. På kort sikt så tror jag inte det finns något hot. Jag tror hotet snarare att de köper de någon mer klubb. Hur tar de sig in i UEFA, FIFA? Jag tror mer där är liksom att deras pengar är så stora att de kommer få ett inflytande. De vill helt enkelt köpa sig ett inflytande. De vill vara med och bestämma. Det kanske har varit större statement om Jude Bellingham väljer att gå till Al-Ittihad istället för att gå till Real Madrid. Istället för att Benzema eller Messi eller Ronaldo gör det, som du säger, som ändå är utförd. De tappar ju ändå lite sina karriärer. Men enligt El Mundo så planerar ju Saudi att spendera runt 20 miljarder dollar under de kommande 2 åren för att attrahera storspelare till ligan. Och med de här extrema ekonomiska musklerna, vad tänker du, Olof, om framtiden? Alltså, kommer fotbollskartan ritas om nu? Eller vad ser du framför dig? Nej, det är ju jättesvårt. Lite tack kommer det ju bli, och det är klart att om de skulle liksom gå, skulle de få VM 2030, vilket jag tror att de ändå får svårt för 2030, men jag kan ha fel, för jag tror att Sydamerika har ett jättestarkt bud. Med det är 100 år sedan Uruguay har gått ihop med Argentina och Chile och något land till i Sydamerika, eller så är det här då med Marocko, Spanien, Portugal. Jag tror att de har svårt där, men vem vet. Jag tror det är väl där vi kommer att se den första omritningen snarare än... För mig låter det lite, ja, lite korkat att lägga så mycket pengar på Karim Benzema. Eller, alltså, jag undrar, får man verkligen mest ut av det? Men de har säkert haft dyra konsulter som har hjälpt dem att räkna på det här. Men jag tror som sagt inte att så många av de bästa spelarna kommer att välja dit. Utan det kommer att vara mer spelare som gör ett sista ryck. Har varit de bästa. Ja.
Det som skulle vara oroväckande, det är ju om unga pojkar och flickor springer runt med tröjor från de klubbarna. Det har man ju fortfarande aldrig sett. Det känns som att man har sett någon där Al-Nasser, Ronaldo tröja kanske, men det är ju det är väldigt sällsynt skulle jag nog ändå säga att det händer. Sen har de väl fortfarande intressen också i den europeiska fotbollen eftersom de äger så många klubbar. Alltså Newcastle här senast framförallt Newcastle är ju det som är, och hon, de verkar vara centrala. Hon, Amanda Stavley, är väl just hon det. Som hjälpte Piff och köpa klubben. Hon ska ju varit central även när de då Public Investment Fund hittade ihop med PGA och så att vi får väl se. Man vill ju gärna ha svar, men ibland så finns det ju inga svar för att man inte riktigt vet, och för mig låter det liksom bara vräka ut så här mycket pengar på Karim Benzema eller N'Golo Kanté eller jag har svårt att säga att man kan räkna hem den investeringen och att det ska ge sån effekt. Men det är klart att, jag menar, vi sitter ju här och pratar om saudiska ligan. Det här har vi inte gjort för, vi gjorde ju lite med Ronaldo, men det blir ju en annan nivå. De har ju fått enormt genomslag medialt senaste veckan med den här satsningen. Så det är klart att vi får ju upp ögonen för det. Men jag tror att det är svårt att säga att jag kommer ratta in saudiska ligan och kolla. Nej, jag kommer aldrig kolla på en match. Men däremot så klickar man ju faktiskt på länkarna. Alltså Ronaldo gjorde väl 4 mål där i någon match. Man klickar ju faktiskt in på den länken, och det är bara, det är väl någonting som de är nöjda med liksom. Mm. Om du var prinsen då, hade 200 miljarder dollar och inte köpte Benzema, vad hade du gjort med pengarna om du ville stärka ditt Saudi? Nej, men jag hade nog pratat mer om liksom akademier och mer kanske jobba på det sättet, mer kanske ta dit tränare, att liksom jobba på längre sikt. Sen fattar jag att han har inte det tålamodet, men jag tror att man hade kunnat göra mycket mer om man hade investerat det på ett annat sätt och kanske ta dit några spelare. Men liksom, jag tror inte att Karim Benzema behöver 1 miljard om året eller 1,2 miljarder om året eller de summorna som han erbjuder Messi. Det blir ju nästan... Jag tror inte man kan räkna hem det, sen räknar de på ett annat sätt. Men jag hade investerat mer i den lokala fotbollen på ett annat sätt. Mm. Men gillade den, eller gillade, stört, men när man köper folk till sitt landslag, då, är inte det effektivare? Då får man ju den här nationella stoltheten. Ryssland har väl, det är väl många som har blivit ryssar, och var det inte Katars handbollslandslag? Ja, handbollslandslag, men det är ju jättesvårt i fotbollen. Alltså det är ju faktiskt det enda FIFA har gjort mot Katar, när de ju i 2 omgångar stramade åt regelverket så att man just inte kunde göra. Katar hade väl 4 av spelarna var väl katarier i handbollslandslaget. De spelade väl nästan inte alls då när de tog VM-silver 2015. Då var det ryssar och spanjor och så. Det går inte att göra i fotbollen. Nej. På samma sätt. Nej. De hade ju många som var utlandsfödda, men det var ju dels för att deras föräldrar var migrantarbetare, och sen hade de i den här satsningen som heter Aspire Academy, där de öppnade akademier i rätt fattiga länder, och de som var bäst fick träna upp sig i Qatar. Ja, där ser vi Benzema. Han trivs med pengarna. Ja, det är ju ofattbart. 1 miljard om året. Ja, precis. Drygt. Mm. Skulle du göra med de pengarna, Jesper? Ja, nej, men det är ju, man kan ju liksom inte hänga dem allt för högt. Alltså det är liksom, antingen så slutar man. Det är klart, han har ju 1 år till kvar i Real Madrid. Det hade han ju kunnat göra på ett bra sätt. Men när de hör av sig med den pengarchecken, det är lättare sagt än gjort att tacka nej. Mm. Ja, det är ju lätt att kräva av andra människor att de ska tacka nej. Jag tycker att man måste ju liksom belysa problematiken. Man kan ju inte kräva att folk ska avstå. Det särskilt inte som har blivit lite av en käpphäst för mig när vi handlar för fullt med Saudiarabien. Ja, varför ska privatpersoner? Jag har alltid stört mig på liksom hur vi jagade Henrik Stenson, eller hur en del jagade Henrik Stenson, men sa ingenting om Wallenberg, som har tjänat mycket mer pengar på Saudiarabien än vad Stenson har gjort. Varför är det fel att en enskild person gör det? Men vi bryr oss inte om att vi handlar med dem. Nej, och det är märkligt att svensk idrott inte har en linje där. Henrik Stenson är inte välkommen, men Robin Quaison får spela i landslaget. Varför går man inte ut och säger där? Han får inte vara en del av vårt landslag. Nej, och det blir ju jobbigt för golfförbundet, eftersom man sa ju inte att det var Saudi, utan man sa att han gick med i en stängd tour, vilket stred mot tävlingen. Och därför bröt man med honom. Han var ju fortfarande en bra förebild. Han jobbade ju med unga spelare och så hade han den här spelas nu där han ju inte får vara med. Samtidigt så hade Golfförbundet ett betalt samarbete med Viaplay, som då var det första bolaget i hela världen som började sända livegolf. De har slutat, men då för 1 år sedan, när man, eller drygt knappt år sedan, när man bröt, ja, men man kan ju inte
vi tar de pengarna, det tycker vi är okej, okay, men Stensson ska ut. Och nu ser de ju helt, vad ska golfförbundet göra nu? Ja. Ja, nej, nu är det väldigt spännande att se hur de hanterar hela situationen. Ja, för att han har ju betytt så otroligt mycket för svensk golf och enda majorvinnaren och sådär. Ja, nej, det är helt... Men det som är imponerande med Ludvig Åberg utan att fastna i golfen för mycket är ju att när han tackade nej till LIV-touren så var han ju också en amatör-college-spelare. Absolut. Så även om han var talangfull och det verkade ju så här, att han skulle få spela PGA-touren i framtiden, det var väl troligt. Men han hade ju ingen inkomst där och då, medan andra unga fotbollsspelare vet ju att det räcker med att jag spelar i en hyfsad europeisk toppliga så kommer tjäna väldigt mycket pengar. Mm. Så Åberg var väl lite större risk skulle jag säga när man ändå får så mycket pengar på bordet och tackar nej. Men det är intressant det du tar upp med liksom att jag vet att Kasper Jordman, Danmarks fotbollsförbundskapten, efterlyste just att dansk idrott skulle ta liksom ett grepp kring de här frågorna eftersom de är så svåra. Att RF då i Sverige, Riksidrottsförbundet, borde kanske ta ett grepp. Liksom. Ja. Hur ska vi hantera det eller... Ska vi faktiskt säga att vi kan inte lägga det trycket på individuella idrottare att de ska avstå? Ja, jag vet inte, det är en otroligt svår fråga, men jag tycker att det hade varit intressant att lyfta det precis som du tar upp, att det borde finnas något för... Det blir konstigt att vi jagar ut Stensson, men det är ju en massa fotbollsspelare som spelar i Saudiarabien. Ja, och vi har ju, vad går gränsen, Jerebko här nu också i Ryssland som har fått ett tydligt och bestämt nej. Ja, precis. Där kanske går en gräns att man går till ett krigförande land. Att Jerebko inte själv greppar det är ändå lite förvånande. Ja, det får man se. Men Robin, du hade ju en tanke om hur Saudi skulle jobba för att få en större publik. Alltså, det bara slår mig hela tiden. Jag refererade till den här innebandystraffan som kommer från MLS på 90-talet. Folk är galna i det där, hur knasigt det ska vara. Att man inte väljer att ta något sånt grepp. Att i våran liga så erbjuder vi något festligt. Alltså det, att det inte bara är en vanlig fotbollsliga med några avdankade spelare, utan det är någon annan regel. Eller att det är något annat. Vi kör det 3x25 här. Mm. Eller testa er fram. Ni har ju för fan de är så gamla de här gubbarna som kommer, så vi drar ner på speltiden. Du skulle tjäna skitmycket på det. Mycket mer bistor från Ronaldo om man orkar spela ner match. Liksom. Ja. Nej, och det hade varit ett smart grepp. Sen tror jag att man... Det är inte det de vill. De vill ju vara en del av allt, va? Ja, precis. Och sen så tror jag också att USA har sånt jävla försteg för hela världen. Titta på USA alltid. Vi tittar inte på Saudiarabien så mycket, och gör vi det så är det mest negativa sidor. Jag tror alltså vi följer inte det saudiska nyhetsflödet är rätt litet i våra filterbubblor. Du kanske är ett undantag. Om vi skulle komma fram till det här, vi börjar med innebandystraffar, då hade det blivit fler artiklar. Jag tycker bara, om jag var saudisk prins, skulle jag tänka mer så än att värva Mahrez. Om man vill renovera klick. Ja, det blir ännu mer som vi snackade om innan lite grann. Och jippohållet snarare än om man pratar sagt, om akademier och försöker skapa någon form av seriös motpol i Saudi, så går de ju åt andra hållet. Ja. Men kulturen då, tänker du Olof att den saudiska fotbollen kommer också ta efter den europeiska fotbollskulturen, eller snarare tvärtom, att Saudi som till exempel äger Newcastle då kommer att bli en megafon för saudisk kultur och värderingar och utnyttja propaganda? Jag tror inte, kanske lite tar man väl efter Europa, men det känns som att de har en egen fotbollskultur som är rätt stark. Det har man ju ändå hört från Christian Wilhelmsson som ju var tidig där och ju gick faktiskt lite i hyfsad prime när han gick till Saudiarabien, att det ändå fanns en fotbollskultur på ett annat sätt som man ju inte upplever i de lite mindre länderna i Emiraten som ligger liksom längs kusten där, utan att det finns en riktig fotbollskultur där, och det tror jag, det vill man ju inte gå ifrån eller på något sätt. Nej. Jag tror mer att det handlar om inflytande. Att de vill komma in och vara med och bestämma och vara med och påverka. Att det där är jävligt viktigt att få positioner. Att vi kan säkert se hur saudiska personer kommer att försöka flytta fram sina positioner i olika organisationer och liknande. Mm. Det brukar gå lätt att öppna sådana dörrar om man kommer med ett par säkra pengar. Mm. Då är de organisationerna rätt öppna för och lyssna. Mm. Det är intressant att se hur Newcastle agerar här i sommar nu då. De har ju varit ganska försiktiga då, i sitt sätt att värva. Isak är väl fortfarande den största värvningen, men nu kommer de ju öka på sin omsättning här då, eftersom de går till Champions League, och då har man väl möjlighet att spendera mer just på grund av FFP då. Så att det känns väl som att de kan öppna plånboken rätt rejält här i sommar. Ja, och de byter ju ut tröjsponsorn mot det. Det var väl inte ett bolag från Saudiarabien, men från Mellanöstern. En brevlåda bara. Ja, eller det var kanske så. Men de har inte... Ja.
De har inte alls på samma sätt om man jämför med Manchester City som liksom ganska snabbt skruvade upp det, så har de ju inte riktigt gjort så, utan de har ju verkligen nått framgångar med rätt lite investeringar. Och där har man ju blivit lite lurad, för då har man blivit lite skärmad av det hela. Liksom Eddie Howes hantverk och att de, det är ju de där, många av de där spelarna låg ju sist i Premier League för ett och ett halvt år sedan när Eddie Howe tog över. Så att den vägen att gå är ju, den blir jag mer lurad av än när de bara öser på, för då förväntar man ju bara sig framgång. Men här har de ju faktiskt byggt upp något väldigt starkt. Liksom. Ja, och det blir intressant att se om de kliver fram ytterligare i sommar och gör några liksom riktigt tunga värvningar, eller om de fortsätter på en lite mer försiktig linje. Jag tycker också det blir intressant om de kommer köpa, eftersom många går ju mot de här multiklubbsystemen, att man köper fler och fler klubbar. City Football Group som har Manchester City är ju långt före de andra, men en del andra, jag menar PSG har gått in i Braga, och att det händer mer på den sidan, att man liksom skapar något system där man skickar runt sina spelare. Och det är väl inte, om nu Public Investment Fund har 4 klubbar i Saudiarabien och en i England. Ja, det är väl inte otänkbart att man liksom breddar det ännu mer. Mm. PSG har visat att köpa vem du vill. Det funkar ju ändå inte. Nej. Det är bättre att köpa vägbästa tränare bara. Mm. Lägga alla pengar på det. Mm. Mm. Innan vi avslutar, Olof, tänker jag att vi bara ska diskutera kort veckans stora nyheten om svensk fotboll, det vill säga att Zlatan Ibrahimovic slutar spela. Då har jag haft några duster med Zlatan genom åren, och har intervjuat honom och pratat med honom många gånger. Vad tänkte du när du hörde att Zlatan inte längre kommer spela fotboll? Jag var lite förvånad eftersom han några dagar tidigare i en intervju sagt att han hade mer att ge, och eftersom han ju också varit så öppen med att han har ångest över att lägga av. Så därför var jag lite överraskad i söndags när beskedet väl kom. Att han skulle lämna Milan var väl klart, men att han liksom skulle sluta spela. Det är väl ändå rätt rimligt, det har inte varit värdigt på något sätt. Det har varit synd om honom på det, att liksom det sista blev ett inhopp i 0-3-förlust mot Belgien. Det var det sista han gjorde på en fotbollsplan. Det blev långt från det. Sluta på topp, som han ju själv alltid pratat om att han ska sluta på topp. Det är ju otroligt svårt att sluta på topp, för när vet man det? Och det blev ändå en fin inramning med ett Milan som han ju verkligen hjälpt de här 3,5 åren han har varit där. Och jag menar, han är ju kanske den största förklaringen till att de faktiskt vann ligan och nådde Champions League och liksom studsade tillbaka igen. Så att det var väl nära på topp. Men det känns väl rätt rimligt att han ska hålla på med de här försöken hela tiden, att han slutar. Mm. På den presskonferensen där i samband med den landslagssamlingen, det var i mars, ja. Det var inte jättelänge sen. Då fick han ju många frågor om så här, men hur länge kommer det hålla på som man får regelbundet de här sista åren, och då lät det ju ändå på honom, upplevde jag som att så här, men så länge jag har kvar att ge, så precis som du säger, han kommer hålla på i 3 år till. Han kommer aldrig sluta, för att han älskar fotbollen så mycket och så besatt. Så det blev för mig blev också lite överraskande. Jag vet inte om ni upplevde samma, att man tänkte att han ändå skulle fortsätta försöka trumma på. Nej, men när de här Monza-ryktena dök upp så kändes det ganska givet att han, med Berlusconi-kopplingen, att han skulle gå dit. Men nu har han ju en kropp som är, han är ju tung liksom, och har passerat 40, och då vet man ju hur det funkar. Det är svårt att när en skada, för han har ju haft skadeproblem också ska sägas, ända sedan korsbandsskadan i United, så har ju det följts av andra skador, och då blir det svårt att hålla ihop. Det är väl lite synd tycker jag att han inte meddelade tidigare. Det var jag besviken på, att han inte kunde släppa under måndagen, så man fick ju en vecka på sig att börja snacka upp matchen och att man var redo. Jag såg inte avtackningen. Nej. Det tror jag inte många gjorde, och de som, ja, jag såg att någon i Expressen sågade vår sändning. Och ja, det var inte så att Expressen drog på. Nej. Ikväll lägger Zlatan av. Om de hade haft den känslan, att, för det var ju ingen tror jag, eftersom han själv var citerad i Gazzetta dello Sport, att jag har mer att ge, jag har anbud från Monza, det är nära. Så att, jag tycker också det var jättesyn att man inte gjorde det. Varför höll man det hemligt istället för att faktiskt kunna ge honom en rejäl avtackning? Det hade varit otroligt häftigt ju, att kunna göra. Så jag, på det sättet var jag förvånad i det korta perspektivet. Sen var det väl på ett sätt skönt, för att det har inte varit kul. Jag blev skadad på en uppvärmning, var ju det sista. Ja. Det var ju närmast han kom. Och det måste ju varit otroligt slitsamt och jobbigt hela det här sista året, där han liksom kämpat efter den knäskadan. Mm. Men han ville väl dra undan mattan och göra det på sitt
sett. Vad min känsla är att de läckte ut bilder på det här goodbye typ. Mm. Men utöver det så var det väl hans plan att hålla det. Ja. Han sa ju själv att han inte ens har tittat som familj. Ja, det ryktade sig lite om det innan att det kan bli assist och sådär, men... Alltså, jag måste säga att väl, vad gjorde det? För jag väldigt lite. Snarare var det ju att han skulle lämna Milan. Ja, ja. Det var ju vinkeln liksom. Och att just att han bara några dagar innan i en intervju sa att jag är inte klar. Nej. Då fanns det ju ingen, med tanke på allt han har sagt de senaste åren, så fanns det ju ingen han anledning han var inte tro. Supertydlig när han stod där framme heller. Nej. Inte ens kommentatorerna snappade upp det till 100%, för det var otydligt. Det var otydligt. Jag tror inte de på läktarna, alltså, med tanke på att de var, hade så mycket känslor, jag tror inte de förstod allt han sa där nere, utan de kanske konstaterade när de kom hem sen att det var nog ett avslut i fotboll. Och sen blev det ju ännu tydligare med presskonferensen och allt det, så att lite var det ju ändå så att det var inte så att hela fotbollsvärlden visste att nu lägger han skorna på hyllan. Mm. Det handlade ju mer om Milan avskedet. Mm. Men var Monza på riktigt eller var det bara en fint? Med en klubb så. Jag tror att han bestämde väl sig efter sista bakslaget här nu, eller liksom i rehabträningen, att fan, det går ju inte. Nej, han gjorde väl ett sista försök att komma tillbaka till den sista matchen och så gick inte det, och då kände han kanske att det var finit, och så ska jag liksom ta klivet ner till Monza. Ja, det där vet man inte riktigt hur han funderar, men Monza måste ju ha funnits, så det är klart att han hade kunnat skrämma fram andra alternativ om han hade velat. Mm. Om han hade velat spela så hade det alltid funnits någon som hade velat satsa på honom. Men samtidigt var det väl rätt att sluta i det här läget. Mm. Jag har du som möter honom i mediesammanhang så mycket. För jag har alltid tänkt på honom som den unga Zlatan, den här skrattande och livfulla och sånt där. Och sen den som har varit på senare tider, han har varit mer barsk och det har varit lejon. Nu gör jag ju en väldigt enkel version av det. Mm. Men så finns det sådana här klipp som när han spelar tv-spel mot sin son. Det är väl under PSG-tiden. Mm. Där det känns som att det är gamla Zlatan. Alltså när han är jävla spjuver och han är liksom det här busiga och roliga. Är det, om du förstår frågan, så att han har ett jag med media och ett som han är bakom kulisserna? Så har väl de flesta, det tror jag inte är unikt för Zlatan, att om man går upp och sätter sig så i olika presssammanhang så har man väl en sida, och det beror väl också på hur det har gått och liknande. Men jag tycker alltid den spjuversidan, jag tyckte det fanns även där när han gav en passning till hela Veronas supportrar, den lite spjuveraktiga sidan finns väl nästan alltid. Sen kanske inte alla skämt flyger. Jag tror det var lite skämt det här med Qatar 10 poäng. Att han tyckte spjuver eller provocera eller retas. Det har väl alltid funnits. Så jag tror alltid han har haft minst två sidor. Ja. De flesta människor har väl fler. Mm. Ja. Han har ju fått massa hyllningar på olika galor och allt möjligt sådär. Men hur tror ni att liksom, svensk fotboll tackar av honom här närmast då? Alltså, Sverige möter ju Nya Zeeland om en vecka på Friends. Då kanske lite för tajt. Men jag tänker att någon form av hyllning ska väl få inför någon match. Ja, de sa ju det från fotbollsförbundets sida på att återkomma. Med tanke på att Håkan Sjöstrand uttalade sig att han var ett svenskt världsarv och liknande, och så vill nog väl svensk fotboll ta alla möjligheter, men Nya Zeeland känns ju helt fel. Däremot kanske Österrike hemma i september när det kommer vara utsålt och det är en tävlingsmatch och han har hunnit vila upp sig lite. Det känns väl mer rimligt den matchen, och det vore ju ett oerhört självmål om man inte tackade av honom. Mm. Vad tror han gör nu då? De ryktena som kom upp att han skulle ingå i den här nya ledningen i Milan, det är kanske väl tidigt. Jag tror att han med kommer antingen agent ihop med hon, Rafaela Pimenta, brasilianskan som driver Mino Raiolas agentur. Det är det ena alternativet. Det andra alternativet är väl sportchef, klubbchef, med sportchef om jag skulle få gissa, för att få ihop snarare en tränare är vad jag tror, men som sagt, det är ingen riktigt. Jag bara det att vi inte ens kunde läsa honom att han skulle lägga skorna på hyllan. Det är väldigt svårt att läsa honom. Jag tror att svensk fotboll och Sverige är för litet. Jag får gärna ha fel, men jag tror inte att liksom Hammarby eller fotbollsförbundet, att han skulle gå och damma uppe på kansliet på Evenemangsgatan 31 eller sticka ner på Årsta IP. Jag har svårt att se det. Men jag får gärna ha fel. Men jag tror också att han, så det känns många år att han tycker att Sverige är för litet. Ja, och sen när han då vände hem från USA 2020 så flyttade sönerna och frun till Östermalm, och han var ju i Milan och pendlade fram och tillbaka. Men när de liksom flyttade ner till Italien
efter sommaren. För mig kändes det som att ja, men nu flyttar vi till Italien. Men jag kan ha fel. Men jag, min känsla är att han kanske trivs ännu lite bättre i Italien. TV-branschen då? Det är säkert inte omöjligt. Han kommer säkert få, nu är ju TV-branschen i Norden om, för det har ju hänt många grejer. Ja. Ni har kanske inte missat via Play och jag menar, vi på C More, TV4, Telia ska ha ett stort effektiviseringsprogram som det heter. Det är som man rebrandar ett sparpaket. Och Discovery har ju det närmaste checkat ut. Ja. Så att, men det är klart, skulle Zlatan komma så kanske det kan skapas ihop pengar. Däremot, det är väl kanske troligt att han jobbar i den italienska tv-branschen till att börja med. Eller BBC, så som vi har sett Henrik Larsson och en del andra. Liksom, till VM skulle väl han, eller till EM 2024. Då är ju han intressant för franska tv-bolag, engelska, italienska. Då tror jag kanske svenska har lite svårare. Men man kan göra som Jonas Eidevall som jobbade både för BBC och för TV4 under EM. Och för de som inte vet vem det är så tränar han Arsenals damer i väldigt framgångsrik. Men du, jag såg att du ser ut som ett frågetecken. Eidevall, nej. Ja. Nej då, honom har jag koll på faktiskt. Med Blackstein. Nej, jag skojar. Men jag tänker däremot rättighetskartan. Vad tror du om den då? Hur ritas den om då? För nu vet vi med Viaplay med hur de har blåst på med rättigheter och har det väldigt kämpigt nu ekonomiskt. Vad händer med alla rättigheter? Nej, det är ungefär som den saudiska ligan. Det är som att spå i sand. Jag skrev en krönika, jag skriver krönika än så länge i Dagens Industri, så jag har en krönika idag om just det, att ja, men att det är tufft för de som ska sälja rättigheter just nu. För 3 år sedan så var Norden den hetaste rättighetsmarknaden i hela världen. Premier League, när de skulle börja sina internationella rättighetsförsäljningar, då började de i Norden, för de ville ha dels en signal till klubbarna att det finns mycket pengar att hämta, och dels en signal till resten av världen att vi ökar våra. Och då betalade ju via Play lite över 2 miljarder euro, det vill säga ja, 22-23 miljarder för hela Norden. Och vi köpte Champions League enligt Janne Scherman och Dagens Media för 1 miljard per säsong. Och det köptes en massa rättigheter under det året. Nu är det ju något helt annat. Så att ja, auktionen gällande Champions League, Europa Conference League, den skulle varit förra hösten. Men det finns ju inga pengar på marknaden. Så UEFA har bara skjutit. Och nu det senaste jag hörde är att den kommer i höst. Det vill säga 1 år innan den börjar. Och jag kan inte just nu se någon som kan ta den. Det är möjligt om Viaplay gör en ny emission, eller nu sa deras styrelseordförande att de hade 6 miljarder och allting var lugnt. Å andra sidan kan man undra, är allting lugnt om man skrotar alla framtida kalkyler på hur man ska tjäna pengar och liknande, och vdn går över en dag, då tror inte jag att allting är lugnt. Så att vi får väl se. Viaplay sitter just nu och förhandlar i exklusiva förhandlingar med danska fotbollsligan om en rättighet de har haft jättelänge. Kan de ens slutföra det? Sen kommer då UEFA-rättigheterna, sen kommer EM för damer 2025. Sen har vi ju de svenska fotbollsklubbarna som nog sitter och svettas. Ja. Om man tittar tillbaka så sålde de rättigheterna. De gick ut på anbud 2016, det vill säga 4 år innan de skulle löpa ut. Det är 2,5 år tills de löper ut. 24, 25, ja precis. De är 2,5 år. Och de var också rykten om att de skulle komma ut i höstas. För de vill egentligen komma ut innan Champions League. Men även de märker att det finns inga pengar på marknaden. Nej. Så att det är sjukt svettigt för SEF-killarna på SEF-kontoret på Evenemangsgatan 31. För de måste ju kommunicera till klubbarna att det är inte säkert vi ens kan försvara dem. Vad kan det vara nu? Det började på 550 miljoner som klättrade lite. Ja. Så att ingen vet. Och bara det är att man inte riktigt kan säga vem tar Champions League, Europa Conference League i Norden eller i Sverige. Jag tror norrmännen har ju så mycket pengar så de norska TV2 kommer ta dem. Men i Sverige tror inte man idag kan säga vem som tar de tre ligorna. Och där det ju kan troligtvis finnas svenska lag i Europa Conference League. Och det är skakiga tider i tv-branschen och det gör att det blir skakiga tider i rättighetsbranschen. Och det blir intressant att se om någon internationell aktör kan komma in. Amazon, de som kan sin franska historia, när avtalet för några år sedan kollapsade kring Ligue 1, så gick ju de in och tog det för 1/4 av priset. Och de är ju rätt aktiva i Norden nu. Men jag tror att de mer kanske hellre hade haft en nordisk rättighet. Så att Men som konsument, går det att en rättighet inte säljs överhuvudtaget? Kan det vara att svenska tv-tittare står utan
Alltså i teorin är det klart att du, sen kommer de säkert lösa det. De kan kanske lösa någonting att de gör en deal med någon aktör om att vi tar alla intäkter om ni distribuerar det. Någon sån lösning kan säkert dyka upp. Jag tror att de vill nog nå ut. Problemet för UEFA är ju att de som minns Superligan, så lovar UEFA att vi ska höja intäkterna för Champions League. Så Nasser, den här Katarien, han och Cheferin var själv med när de körde tre upphandlingar av agenter som skulle sälja rättigheterna. Och team som var med och grundade Champions League, de fick fortsatt förtroende i Europa. Och de har ju lovat UEFA mer pengar. Och det kan de ju glömma i Norden. Det finns ingen som kommer betala de pengarna, för att när Viaplay tappade Champions League i Sverige så gick de in jävligt hårt på Europa League och Europa Conference League. Så alla de avtalen är väldigt, väldigt höga på historisk nivå. Mm. Och det finns inte en chans att de kommer att få in i närheten av de pengarna. Nej. Intressant att se om de har väl, Viaplay har väl Premier League till 2028, va? Ja. Se om de kan hålla dem hela vägen. Ja, men det tror jag att Premier League är, det är liksom så starkt. Ja, och det är deras ryggrad. Jag kan inte se något annat. Problemet för dem är ju dels valutan i Norge och Sverige, att den är ju, kronorna är ju skit och de avtalen är skrivna i euro. Jag, eftersom jag är intresserad av sånt här, så kollar jag ibland en fotnot i Viaplays årsredovisning. I år tror jag det var fotnot 24 för er som är intresserade. Där står exakt hur mycket de ska betala i rättigheter de närmaste tre åren. Och för ett år sedan var det 31 miljarder för ett bolag som omsätter 13-14 miljarder. Mm. Alltså 31 miljarder på tre år. I år hade gått upp till 38,4 miljarder. Och då stod det dessutom, de här avtalen är skrivna i euro och dollar. Och alla som följer med på valutamarknaden vet att åtminstone Sverige och Norge har ju lite tufft med valutan. Mm. Så att, jävligt svettigt. Och det har varit, i och med att det var tre aktörer i Norden som konkurrerar, så har ju priserna bara gått upp. Mm. Får se om Dobb flipper Premier League. Det är bara vi kliver in här, det kan väl inte kosta så mycket nu. Nettelblad får visa svenska fans cashen. Upp med dem bara. Upp med dem. Vi löser det. Så sitter du här och ser att borta i London. Robin i Saudi. De ligorna, det får ni. När han lossar svenska fans cashen. Det är inga problem. Då vi får allt. Vi får allt. Ja. Ja, trevligt att ha det här, Olof. Nu är jag med till Champions League-finalen. Ja, just det. Men nu, Olof, också, nu måste du väl vara klar med alla mot alla. Nu är det Quisaleta som gäller. Där platsar inte jag. Jo, det gör det. Kan du inte vara med nästa år? Ja, där platsar inte jag. Det är bara riktigt. Du kan ju allt ju. Där platsar inte jag. Du får välja partner också. Nej, där platsar inte jag. Ja, det är ju så, man ser ju bara ju stjärngalleriet som deltar nu. Det är offside och det är Niemi och det plockas här vilt, så att nej, där är... Det är Lund och Niva nobbar oss. Vi får köra de två i par. Det hade ju varit totalt slakt. Nej, det här sållar man SM från lankorna, som det heter. Ja. Du ska få bege dig till Turkiet då. Ja, Istanbul. Just det. City Inter. Ja, vilken match. Ja, City vinner. Ja, det gör de. Tar vi på först. Ja, exakt. Det är en klatsch. Ja, bra, vi ska avsluta. Tack, tack. Olof. Tack alla som har tittat. Då. Vi säger tack och trevlig helg. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia. Samla sporten på ett ställe och få bättre pris.